Fokus bara. Vi tror att vi är live från ÖSK-studion. Det är torsdag den 21 december. Kan det stämma? Stämmer. Och innan vi släpper in våra första fina gäster till kvällens sändning så kan vi presentera kvällen lite. Vi har som vanligt en ganska lång kväll framför oss. 16 gäster, 8 stycken kvartar med ett ganska brett spektra av ÖSK-profiler. Det är spelare, det är journalister, det är supportrar, det är partners till oss. Jag tittar på dig Simon, du är en av de första gästerna. Men var gärna med oss, ställ frågor. Niklas Sandberg som är en av våra studiomän kommer att starta typ en tråd i detta nu på Facebook där ni kan följa kvällen och ställa frågor. Vi har Johan Bored som rattar ljud och bild, så vi hoppas att allt rullar, annars får ni hojta till där på Facebook så åtgärdar vi det helt enkelt. Men välkomna hit David Jansson och Simon Åström. Tack. Tack. Simon har varit här många gånger, David, premiär va? Ja, det är första gången, det är det. Mm. För de som inte känner dig, en hitflyttad, är du Vallentuna eller vart är det? Vallentuna, Stockholm? Ja, det är det. Stockholm, norr om Stockholm. Och hur är din koppling till ÖSK? Alltså den är ju, det är ju lite skumt egentligen, jag är inte från Örebro egentligen, men farsan hade en klasskompis som flyttade från Örebro till alltså Stockholm, Vallentuna. Ja. Och då lärde de känna varandra mycket och de åkte på matcher så här och sen så blev det naturligt liksom. Jag började hålla på det som farsan håller på. Vi åkte på matcher från 2002 framåt liksom. Ja. Så det blev väldigt naturligt och sen flyttade jag hit förra sommaren. Så farsan har aldrig bott där utan han hade en färgstark polare bara som liksom fångade honom på något vis. Precis, vem är den här snubben? Lever hans farsans polare eller så någon vet om det? Han har försvunnit i glömmo. Alltså grejen är att pappa har inte koll på vad han har gjort på senaste 20 åren. Uh-huh. Så de åkte jättemycket där 70-80-tal. Sen så bara där någonstans så typ tappade de kontakten. Uh-huh. Så vad är ditt första minne av liksom, när kände du det första gången att men jag är ÖSK-are liksom? Minns du det? Det måste vara, alltså jag gick ju när 2003, 4 någonstans, men det måste vara när vi gick upp från 2006 till 2007. Mm. Och Assyriska hemma när vi vann där. Just det. På hemma som var på plats. Då kände jag alltså det här är grejer. Hur gammal var du då? Då var man väl 11 år måste man ha varit då. Precis fyllt 11. Född 95 eller? 95. Ja. Simon, du har ju också gjort en liten resa. Är du född i Kumla? Nej, Sollentuna. Du ser, det är inte långt ifrån Vallentuna, eller? Nej, det är inte. Det är norrort båda två. Ja, exakt. Ja. Norrort. Men du har ju också varit iväg från stan som ÖSK-are. Liksom. Mm. Hur skulle du säga att det påverkar det när man flyttar från Örebro och får med sig den svartvita ryggsäcken? Liksom? Ja, det finns ju både tråkiga och bra saker med det. Det tråkiga är att det blir svårare att följa live. Jag tror innan jag flyttade så hade jag väl en period mellan jag var 9 år och tills jag flyttade från Kumla då när jag var 19-20. Mm. Så bommade jag kanske i snitt en hemmamatch vartannat år eller något sånt. Men så det tappar man ju och det var ju trist. Men det var ändå på den tiden då det började gå att följa alla matcher på tv. Mm. Men det som blir starkare tycker jag när man flyttade är att när man kom upp till Stockholm och man möter så otroligt mycket Stockholmssupportrar på jobb och i nya kompisgäng man får och allt sånt. Där folk är så otroligt dåliga på fotboll. Alltså det finns ju Stockholmslagen då. Ja. Och så börjar de prata om att ÖSK, det är liksom, vad är det för skitlag? Man känner inte igen en spelare där. Alltså, nej men precis, det kanske är för att du inte kan fotboll och inte ser utanför Stockholm. Och just den där irritationen som blir i den, vad ska man säga, i de situationerna, det gör ju att patriotismen för Örebro och ÖSK blir starkare. Men skulle du säga också att det finns fler supportrar i Stockholm som är mindre koll på laget liksom? Ja men så är det, det är jättemånga som upplevde jag i alla fall där jag jobbade att de var superdjurgårdare eller superhammarbyare och sen hade de ju knappt koll på liksom 11 spelare i truppen och speciellt inte de som var bänknötare. Det var så här, den där spelaren har jag inte hört talas om, så att lite annorlunda skulle det här jag säga. Är en bra rubrik, ÖSK-vdn sågar liksom fotbollskompetensen i Stockholm. Ja. Du, vi har en innan vi drar igång, det har ju varit ett oerhört speciellt år i ÖSK. Mm. Nu för några veckor sedan gick Åke Granat bort som var många år i ordförande i ÖSK. Jag vet inte hur många år, 20 år kanske. Som jag aldrig fick äran att lära känna, men jag har förstått att han betydde mycket. Och i våras så tappade vi Ivan Stenberg som har liksom... och jag tänkte på honom, dels för att jag har en del t-shirts kvar inne på mitt kontor. Och det här är lite speciellt. Jag tycker du har gjort stå för något, David, som har varit sjukt speciellt. Du har varit alltså på plats 30 matcher av 30 år. Mm.
Och den här mannen var ju rätt kräsen av sig. Han var slängde som en knickedickar och små påvar. Han tyckte ju alla var mer eller mindre medelmåtta. Men om han är med oss idag och tittar så tror jag han skulle vara sjukt stolt över den gärningen att ha varit på plats. Så vi vill från klubbens sida rikta över den här till dig. Fina ord, som tack så... för alltså hur klarar man att vara på plats 30 av 30 matcher? Ja, men alltså det, jag tror att alltså för mig kommer det väldigt naturligt. Alltså det är ingen, jag tycker det är ganska konstigt att sitta och prata som en stor grej. För mig är det väldigt naturligt att bara gå på alla matcher. För mig, alltså jag tänker att supporterskap överlag går ut på det. Att man bryr sig om laget på riktigt, man stödjer dem, man åker på matcherna. Alltså det kommer väldigt naturligt. Sen så tror jag att man, alltså så här, har man varit med ett lag väldigt länge och känt för det, då blir det liksom så här, man känner nästan tvungen att åka. För att det är konstigt att man inte är på plats typ, och såna här grejer liksom. Och så blir det ju alltså så här med gemenskap, kompisar och så, men alltså det kommer naturligt. Jag tycker man ska vara på plats och det är där jag står liksom, och då är jag där. Vad betyder det för ÖSK som klubb att ha så trogna supportrar? Eller vad skulle du säga supportrarna betyder för? Hur viktiga är de? Ja, men om man tar den kategorin så är det de här som följer hela tiden. Det är ju det engagemanget som vi lever av. Och det finns otroligt många som är engagerade. Men just precis som du, och det finns ju ett gäng till som man vet att oavsett ifall vi är i Östersund eller om vi är i Halmstad eller vart man än befinner sig, om det snöar från sidan eller solen skiner, så är ni där. Och det betyder ju mycket. Och de här matcherna där man åker, där man kanske förväntar sig att det är inte en människa på borta stå. Och så är det ändå ett gäng på allt från 5 till flera hundra som står där. Liksom det ger ju en energi till spelarna. Mm. Och då fattar man ju att det är på riktigt. Det är ju de som har ägnat ett helt dygn åt att resa hit för att kolla på ÖSK spela. Jag tror att själv blir man ju överväldigad av det. Jag tror att spelarna, det går nog inte ens att beskriva vad det betyder. När mådde du som bäst i år på läktaren? Och det är alltså särklass Norrköping hemma. Dels att matchen blev som den blev, men också att det var en sån speciell match. Alltså allt innan, man hade ju så sjukt mycket känslor med Ivan Stenberg. Dessutom från Örebro Tifos sida så hade vi anordnat mycket liksom, en läktarkoreografi. Och sen matchen, liksom fyra baljer på Peking hemma, det är liksom absolut, det är den bästa. Sen tycker jag att de här långa resorna, det är någonting med dem också. Att man är där, man känner att man har åkt långt, man har liksom offrat mycket tid och åkt ner liksom. Men Norrköping hemma, lätt. Och när mådde du som sämst? Ja, det måste jag nästan säga då Norrköping borta. Jag förstod att du ja, det var, fast det var inte sämst för mig. Jag var inte på plats. Ja. Sundsvall borta, men då mådde jag nog. Ja, Sundsvall. Men den har ju blivit så standard nu. Det är ju varje säsong Sundsvall att man torskar, borta. Eller? Ja, oja. Så fick vi dem i premiären nästa år. Så. Ja, just det. Ja, det var ju 6-7-8 år sedan sist, jag minns där. Alltså, jag tänker att vi är ju här ofta. Vi skulle ha spelat in det program, Simon, här i, vi hade lite tekniskt strul för er som väntade på programmet. Vi får ta det efter jul. Ja. Men idag så fokuserar vi på lite mer lättsamt. Sen får ni ta de tunga ekonomiska. Vi ska prata lite organisation om vi hinner. Men vi ska sätta det på prov lite. David, du har ju stenkoll på Rams-repertoaren för kubanerna. Och du är ju ändå på alla matcher också i princip. Ja. Ja, så du har ju hört sången också. Ja. Så jag tänker så här, jag har fem stycken låtar som kubanerna har gjort ramser på. Så du hör alltså originalmelodin och så vill vi att du sätter ramsan. Du kanske inte ska sjunga den från topp, liksom från A till Ö, men i alla fall nynna lite och sätta någon strof. Då skulle jag säga att det är godkänt. Och för att få godkänt i den här leken så ska du klara av 3 av 5. Gör inte det, du måste köpa ett nytt västra ståkort och som du gjorde i veckan. Och det är skönt lottade. Om jag inte tar det här så kan jag skylla på att jag... Men tar du det, ja. Då köper jag ett västra ståkort. Nu är det game on. Men frågan om 3 av 5, vad tycker du själv är rimligt att du ska ta? Ja, det beror på hur svårt du har gjort det. Det känns som 3 av 5 borde jag kunna ta, men... Vi ska se om tekniken är med 3 av 5, det är bra. 3 av 5? Ja, kör, det är bra standard. Då ska vi sätta på, jag har gjort en spellista här för dig. Då är det här melodin... Du är nästan lite nervös här. Ja, men det ska det vara. Det här är melodin nummer 1. Ja. Vi ska se. Det här var lätt. Nu kanske. Det är nu det händer. Tog den direkt. Ja, det var sjunga. Ja, det är rätt. Kom måste komma in i takt här. Ja, men den var enkel. Ja, kör. Följ. Det är nu det händer. Vi ska bli legender. Synken enorm. Ja, den tog jag direkt. Ja, det var bra. Ja. Starkt. Men den var ju kanske den enklaste. Det är kanske jag som blir fattig alltså. Det är alltså Twisted Sister, We're Not Gonna Take It. Med, och det är nu det händer. Ja. Det är ju, jag inledde ju lite lätt. Men du kommer ju ta 2an. Jag kanske gjort det för lätt, men vi kör.
It was a moonlit night in old Mexico. I walked alone between some old... Kex och skor finns inte kvar. Men fotbollen är underbar. Starkt alltså. Den kommer igång snart. Nu är det snart årskort på väg. Ja, ja. Den är fin här. Ja. Kex och skor finns inte kvar. Han sköter sig. Den är riktigt bra. Ja. Den här brukar ju... Kompisar som jag har från lite andra städer, de brukar alltid håna på den här. Ja. När vi börjar prata fotboll så börjar de dra igång det där Kex och skor finns inte kvar. De greppar ju inte den riktigt. Nej. Men det är... Ja, nej, men det är klassisk bromsa. Vet man inte. Jag tror att det är Robert Eriksson i supportklubben Svampen. Nu är det ju ett ganska stort gäng från oss som åker på bandin också. Eller stort gäng, men det är ett gäng. Mm. Han är ju riktig rams... Han står med tamburin och har skrivit mycket. Mm. Så shout out till Robert Eriksson. Men nu då, en till så köper du ut årskort. Ja, så, eller om vi skulle ha fyra. Det bestämmer du. Du bestämmer. Tre ja, eller fyra. Ja, men då kör vi. Nu är det ju... Tre. Vi kör fyra. Fyra. Ja. Då kommer melodin nummer tre. Det här är svårare. I see trouble on the way. Vi kanske ska ta tre igen. Ja. Ja, men nu den här jag hör ju framför mig men ta den här. Det här är bra. Skulle jag bara få liksom en inledning på strofen. Då tar vi den direkt. Vår sportklubb är allt som vi behöver. Ja, där har du den. Men den bommade ju. Du värmer när allt är mörkt och kallt. Två rätt av tre. Ja. Det här är en punklåt från Agnostic Front. Enade mot nya mål. Åh, ta den! Såja! Riktigt. Ja, så tre nu, då har du. Enade mot nya mål, sen då? Ja, men det räckte ju, det var ju en strof bara. Åh, vi är svartvitt, svarta, vita ÖSK. Stolta. Går vi framåt, seger! Ja, det är bra. Det blir jag som köper Västra Stå och låtar ut då. Ska vi ta sista låten också eller? Kör på den då. Kör den till, ja. Men när det är fyra så är ju det här... Och då är det redan taget tre ju. Ali, Ali. Vi ska bli mästare. I can. I can. Du har ju tagit dem lätta bara. Ja, det kanske var för lätt. Ja, det är ju bra. Vi kanske ska låta ut ett varsitt. Det är nästan så får bli så. Ja, kul. Jag sänkte lite. Ja, men det var faktiskt över förväntan. Ja. Det gjorde du bra. Du hade låg förväntan alltså. Ja, men ja, lite kanske. Ja. Fast du kanske skulle ha satt dem hela liksom. Ja, då hade jag ju inte tagit tre. Nej. Ja, kanske tre. Det är fin. Ja, skönt, ja, kung. Hur går man över i det här? David, du är speciellt då för dig här framöver. Du ska gå in som ungdomsledare också i ÖSK Ungdom. Stämmer. Plus att du pluggar. Ja. Och så ska du åka på alla matcher 2018 också, eller? Ja, det är tanken. Det är eller, alltså, jag vill inte sätta mål på det, för det blir så jobbigt att tänka så. Men ja. Alltså, det kommer väl bli så, hoppas jag. Mm. Det är det som är fördelen med att plugga, tänker jag. Alltså, det, jag brukar säga det när folk frågar så, du flyttar till Örebro för att plugga. Alltså, jag ler lite inombord så tänker jag att det är 60-40. 60% för ÖSK, 40% för plugget. För det, det var ju så egentligen. Ja. Men sen har det blivit att plugget funkar bra och så här, nere på universitetet. Hur mycket folk kände du liksom, i ÖSK-leden när du flyttade till sån? 3-4 stycken kanske. Alltså mycket folk har man lärt känna genom att gå på matcherna liksom. Så det är ju en gemenskap genom att gå på matcherna. Så jag brukar alltid säga det till folk som velar och som säger, men varför ska man gå på ÖSK och sådana grejer. Gå på ÖSK, det är en gemenskap. Du känner stolthet tillsammans med andra för staden och allting liksom. Så, nej men 3-4 stycken innan så. Grymt. Ja. Vi ska switcha över lite till Simon och hinna med kanske lite frågor som kom in till programmet senast. Men lite så här spetsiga frågor också. Om vi börjar med, finns det några bud just nu på ÖSK-spelare? Nej. Nej? Finns det förfrågningar och intresse något? Finns det. Det är ju agenter och klubbar som har hört sig för om spelare, men inga skarpa bud just nu. Är det rimligt att tro att vi kommer sälja inom den närmsta framtiden? Typ närmsta 2 månaderna? Jättesvårt att säga. Jag tror att det är rimligt att vi kommer få bud. Mm. Och sen så handlar det helt om vilken storlek. Tror du får bud på flera? Ja, det är nog inte omöjligt. Ja. Du har pratat om att säljprocessen har fått en riktig liksom, skjuts här under november-december, eller i alla fall
fått en bra start. Hur, berätta lite på om det. På sponsorförsäljningen. Ja, då. Precis. Ja, men så är det ju. Och efter Lagardère breaket där så insåg vi att vi behöver vinna tillbaka mycket av det som vi har tappat de sista åren. Och därför började ju jag och Johanna springa och träffa våra partners och börja jobba med förlängningar redan i början av september egentligen. Och det innebar att vi var ute tidigt och våra partners har slutit upp väldigt bra. Och nästan bättre än vad jag hade vågat hoppas på, för jag tror att känslan hos många är att det här har varit lite grann ett, ja, men ett mellanår. Och när man avslutar med ett gäng förluster på slutet, lite folk på läktarna och liksom inte det här jättetrycket, så var jag lite orolig för att känslan inte skulle vara så bra. Men vi ligger bättre till den här tiden på året nu fram till årsskiftet än vad jag tror vi har gjort på 4-5 år. Netto så ökar vi. Vad innebär det? Vill du ställa siffror? Eller är det Nej, men vi har väl någonstans mellan 10 och 15 miljoner klara. Och vi bör ligga, historiskt har vi legat på mellan 25 och 30 miljoner ungefär i sponsorintäkter. Totalen liksom. Ja, och det är väl där vi bör ligga någonstans. Så att vi är bra med än så länge i alla fall. Sen har vi framförallt hittills jobbat med våra befintliga partners. Vi har tagit in lite nytt, men det är först efter årsskiftet vi på allvar kommer börja springa på nya kunder. Så Johanna och Gabbe gör ett jättejobb nu. Karin, ny säljare, börjar nu vid årsskiftet. Så då kommer vi vara tre heltidssäljare plus att jag är ute mycket. Om vi pratar årskort, och för där kanske vi har sackat lite, vi har lite tunna under december, vi rullar på. Men om man är som supporter som David och sitter där ute, liksom, vad kan man göra för att hjälpa till för att få liksom spänst i 2018? Ja, men vet man att man ska köpa så handlar det om att köpa ditt årskort tidigt. För det är alltid så att det är kul att kunna visa på ändå att vi har... Honk the horn! Vi har en tuta som säger när vi är klara typ. Ja. Nej, men så det är köp tidigt. Ju fler som köper tidigt, då vet vi att vi bygger volym och det blir mer hype och så vidare. Och de som redan har kan jobba med att locka med sig polare och nära och kära och allt sånt. Det har vi, jag vet, jag träffade lite polare till dig, Jakob Kjellberg och några andra, eller om det var Adam Silvelis och sa. Också lite sugna på att hjälpa till och kanske ringa och sådär. Och det är väl något vi kanske kan prata om efter. Det här menar spelarna ringde för något år sedan, två år sedan. Då spelarna ringde upp och sa att köpa årskort. Det tror jag är en bra personlig grej liksom. Ja, det ska vi göra, men man kanske ska göra även alltså, att Västra ringer Västra, supportrarna som är sugna. Hörrni, det gick fort. Grymt kul. Hade ni kul? Ja, absolut. Ja, alltid kul att vara. Du, går ut i green room. Gabbe Åbom styr med järnhanden. Han är kung där ute. Ja, visst är han det. Ja. Så ska jag välkomna lite nya gäster. Jag spelade lite musik under tiden, det var ju rätt så trevligt. Ja. Hitta lite svårare låtar. Tack för nu. Ja, precis. Ha det bra. Tack så mycket. Tack själv. Jag kan väl sitta och underhålla lite själv som Arne Weise typ. Det är ju guld. Det är ju Patrik Haginge och Daniel Björnqvist kommer in här alldeles strax. De är nog på väg in i detta nu. Oj, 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 oj. Bip, hopp. Vart vill du sitta? Behöver du veta hur du sätter på det? Andra hårt. Ja, jag kan andra. Jag kommer. Lite samma grej. Hage, fel. Ja. Fel han också. Kolla, han tackar direkt. Yes. Riktigt fint. Välkomna hit. Tack. Hur är det ute i green room? Det är lite lojt fortfarande. Är det lojt? Ja. Det skulle vara mer folk. Det brukar vara bättre partystämning. Nu är lite... Men det är tidiga på kvällen tror jag. Mm. Det där brukade ju ordnas upp när Svartvita Stockholm var här. De var ju bra på flaskan. Det var ju något då vi hade lite skumpa i kylen. Den var ju slut fort. Så, jag måste ha dragit igång innan. Det kanske, då kanske inte jag var här. Då. Ja, men då förra eller två år sedan. Jaha, hur mår ni då? Det är bra. Daje, du sitter och strålar. Ja, det måste man ju. Kul att vara här. Ja, eller hur? Hagge, det var bra. Stress i december eller? Nej, det tycker jag inte. Nej.
Nej. Vadå, du är redan inne i jobbet och det är bara rulla på. Det är liksom... Det rullar på, men det är klart att det är i början och man lär sig nya grejer hela tiden. Mm. Så jag har väl inte kommit upp i sån stor kundkrets än att det blir jättestressigt kanske. Nej, just det. Du håller på och bygger. Yes. Är du ute och besöker mycket kontakter då? Eller bara bygger relation och presenterar lite vad du gör och så? Ja. Många befintliga som har handlat tidigare som man får besöka. Mm. Är det kul? Ja, jättekul hittills. Mm. Absolut. Grymt. Ett speciellt år skulle jag säga för bägge er. Liksom. Daje gör sin första liksom, professionella år utanför Örebro. Mm. Och du rundar av karriären. Liksom. Mm. Mm. Vad om vi börjar med dig, Hagge? Vad minns du från 2017? Avslutningen. Och inte bara sista matchen, utan sista veckorna där. Från när man meddelade att man skulle sluta till sista matchen egentligen. Mm. Fina minnen faktiskt. Mm. Mm. Finns det något i dig som säger bara, shit, det är att ångra det eller? Nej. Ingenting? Nej, inte än. Men jag tror jag kommer känna så när man är här och tittar på premiären och när man klagar på att Daje slår ut bollen. Bara, vad helvete Daje? Typ. Nej, men oavsett vem det är. Liksom, det är klart att man blir sugen då. Mm. När man ser det, är samma sak nu. Jag tycker redan det är roligare att kolla fotboll på tv än när jag spelar själv. För då var det så mycket man var inne och tränade varje dag. Mm. Och nu när, det liksom, när man inte är där så är det roligare att kolla sådana matcher igen. Ja, jag fattar. Daje, AFC Eskilstuna flytt, en kortvarig flytt, det blev ett år där. Yes. Vad skulle du säga har varit bäst med den nya stan och sådär för dig? Nej, men det har ju varit lärorikt år ändå, så man får ju se det positivt. Mm. Det är såklart vi förlorar många matcher och det är tufft mentalt så, för som fotbollsspelare går man in för att vinna varje match, som sagt. Men jag har träffat många fina människor, lärt känna många nya kompisar, så att... Det var det positivt, absolut. Du var många frustrerade när jag skojade första matchen där. Ja, extremt många. Kanske inte så mycket på grund av att du var där, utan bara att du var så förbannat bra då. Var du på plats då, eller? Var du med i truppen? Eskilstuna i premiären? Jag tror nog att jag var skadad. Ja. Det är ingen, man skulle kunna chansa på det, och det är stor chans att det var så. Nej, men jag kommer ihåg att Daje gjorde en rätt bra match. Ja. I alla fall om det var andra halvlek eller vad fan det var. Första tror jag. Första halvlek kanske var. Ja. Som jag tror du tänker på. Mm. Ja, det var... Så kan det vara. Du skrev på, vad är det, onsdags? Två dagar sedan? Eller igår? När är det? Jag skrev på... Förrgår? Tisdags? Skrev på i fredags, skrev jag på. Men presenterades i tisdags. Ja. Nu har det gått ett par dagar. Ja. Vad skulle du säga, vad är det för reaktioner du får från vänner? Och är det till och med folk du inte känner som har hört av sig, eller? Ja, det är jättemycket folk som har hört av sig. Ja. Så det är superroligt. Jättekul faktiskt. Hur många sms hade du? Ja, jag vet inte hur många sms, men de var jättemånga i varje fall. Och jag har haft Facebook och det har varit Twitter och det har varit mycket positivt. Så det är jätteroligt faktiskt. Ja. Det gläder mig. Grymt. Hörrni, vi ska göra en liten utmaning. Mm. Känner du igen den tröjan? Ja, det här är min gamla tröja. Ja, det där är... Ja, jag har inga nya tyvärr. Den där är ju från, vad kan det vara? Är det Atlantic Cup 2015? Eller? Kan det vara det? 2016? Ja. Man skulle kunna säga att min är ganska ny och fräsch och där jag ser lite använd. Ja, den där är 16 tror jag och din är 17. Men vi kommer göra så här som en liten utmaning. Att, vi har tänt marschaller utanför vårt kontor. Vi sitter ju i Bern Arena, Rubiksgatan 52G. Och dörren är öppen och Gabriel Åbom är i Green Room. Så... Supportrar som sitter och kollar på det här, ni kan kolla här om ni vill. Så när vi i nästa paus rundar av och bjuder in gästerna tre. Först den hit får träffa Hagge och Daje och får tröjan, tänker jag. Yes. Om inte du vill ha den själv och är snål liksom. 499 kronor för första som kommer. Självklart så får de det. Nej, men så det är en liten passning. Vi sitter ner där ute och kollar och är lite sugna på att hänga med andra öskåare. Så är ni varmt välkomna till öskåkontoret. Du pratar om marschaller. Jag skulle behöva tips hur man får bort det från jeans och skor. Jag gick och kollade in i fönstret. Håll upp för den där. Nej, jag har ju tvättat bort det. Ja, du har det. Men jag har ju fortfarande kvar på byxorna och grejer. Jag har hört att man ska lägga typ jeansen i frysen. Snyggt. Prova det. Säkert. Jag tror att det är något med stearin. Att göra det där, frysa bort. Då kan du lätt pilla bort dem. Men du, vad gjorde du där nere? Du var så överpänt. Det var en pizzeria som öppnade. Jag tänkte, fan vad nice här. Då kom alla och grabbarna och sitta och käka pizza mellan varje dubbelpass. Ja. Och sen hade jag stearin över hela kroppen helt plötsligt.
De kollade lite snett på mig, de som satt där och tryckte en kebabpizza. Ja. Men det får man ta. Kändes det lite som en VIP-kväll eller att det var en officiell öppning här nere? Oss eller pizzerian? Nej, jag tänkte på pizzerian. Jag har aldrig noterat att det fanns där. Så det är som att de håller på att fixa det i ordning. Ja, de håller på att bygga. Så jag hörde att de skulle öppna på nyårsdagen. Men det satt några och käkade i alla fall. Ja, men då kanske det är öppning. Pizzabakaren, Nörge. Snyggt. Jaha, vad ska vi prata om nu då? Vad tycker ni? Ni har ju spelat en... Vi, så fort vi ser varandra så garvar vi och tänker på paddel. Yes, så snackar paddel. En jävla massa paddelsnack nu. Men det är kul faktiskt. Ja, där har vi har haft tung, jämna matcher nu. Tungvikt. Han spelar med Kalle, som Kalle är ju riktigt bra. Ja, Kalle är bra. Mm. Kalle är duktig. Mm. Och jag spelade med Shaggy igår. DJ Shaggy. Har du koll på han? Jonas... Jonas Pettersson som spelar skivor på Stora Örebro. Han var överraskande bra. Det var fint. Så vad blev det? 1-1 i set eller? 1-1 i set. Ja, shit. Alltså, det här är ju så... Men om vi ska vara lite seriösa, Daje. Om vi tittar på AFC och lite din roll som har varit där. Mm. Har ni spelat typ T5-2 eller vad har ni haft för... Ja, vi har väl spelat allt från 4-4-2, 4-4-1-1, 4-3-3... Ja. 3-5-2, 5-3-2, det beror på hur man, ja, men lite så. Hur man ser det liksom, så det har varit ganska blandat. Ja, men det har varit lite så wingback-styrk i vissa matcher. Absolut. Har ni pratat någonting du och Axel om vad det är han vill få ut av dig och lite sådär inför det? Ja, lite grann har vi pratat om såklart. Ja. Han vet ju mina egenskaper, ja. Vad jag har liksom så att det skulle väl passa rätt så bra med en sån typ av roll. Hagge, du spelade i sista matchen. Mm. Då körde vi någon slags sån variant, eller? Ja, det är en kul roll att ha. Ja. Vad skulle du säga kännetecknar den? Liksom? Den typen av rollen? Ja, wingback-grejen. Liksom. Nej, men det är kul. Man får löpa upp och ner. Liksom. Man får vara med både hemma och man får vara med framme. Och man får väga av när man ska gå och när man ska inte göra. Jag tror att det är en skitrolig roll. Absolut. Mm. Jag tror den passar dig bra också. Mm. Den kommer komma runt mycket där. Det är dags att lite några fler poäng. Faktiskt. Kommer det bli magiskt. Mm. Har du spelat nummer 2 tidigare? Ja, i AFC gjorde jag det, nummer 2. Ja, du hade den där. Men varför valde du den igen? Ja, men 2 är ju liksom, det är heligt, det är ditt nummer. Ja, precis. Jag hyllar ju Hagge. Ja. Ja, du tänker så, hylla. Ja, ja, vi har inte pensionerat tröjan än. Nej, den behöver ju leverera. Så är det. Vill du att vi pensionerar den, eller? Nej, känner du så fan. Big? Det är klart att den ska pensioneras. Den måste leverera lite till. Det har inte varit mycket på slutet, så det måste upp på topp. Mm. In och göra lite struta. Exakt, se om man kan lyckas chippen med det. Chippen förra året, fler sådana. Var det inte förra året? Två år sedan. Ja, 2016. Hemma mot Hammarby. Nej, jävla var det. Jättefint mål. Ja, det var det faktiskt. Det är ditt enda förresten, där va? Ja. Ja. Det är du har gjort mål på Hammarby? Eller? Ja, jag gjorde det på Hammarby. 2015. Ja. Enda match jag spelade högback, tror jag. Jag var avstängd då, minns jag. Ja. Då fick du komma in. Men sen jag fick spela lite vänsterback i och för sig. Men det var... du... Man får vara glad för det man får. Mm. Hur tror du att du kommer följa ÖSK? Vad är känslan så här liksom, nu när du står vid sidan om? Kommer du här alla matcher? Ja, det tror jag. Mm. Måste han vara. Jo, men det tror jag. Kanske inte alla träningsmatcher och sånt när det är januari. Så det vet jag inte. Nej. Jag har inte lagt en tanke på det faktiskt, om jag ska vara ärlig. Det har gått så kort tid. Tycker jag. Det känns som man... Men självklart kommer jag vara allsvenska matcherna. Är du en sån som kommer komma hit liksom lite privat och sitta och kolla? Eller tror att du vill engagera dig i någonting? Skulle inte vi göra en grej där? Jo, men det är därför jag vill göra det. Eller tänker du att det skulle vara soft att bara sitta och vara lite chill? Liksom? Det är soft att kolla. Mm. Alltså så också. Ta med någon polare och bara sitta och snacka om allt möjligt. Och sitta och hylla och klaga lite. Och leva sig in i matchen. Det är ganska skönt faktiskt. Och inte behöva, som när man är avstängd och skadad något, och man sitter och liksom nästan typ analyserar och lite så här. Det blir inte lika roligt. Så kanske då att man inte... Det kommer nu, folk. Det kommer folk. Det vore så gött om de prankar i studion nu. Det är viktigt. Det kan komma in hit och ta tröjorna. Nej, boys. Viktigt. Daniel Bergman först ut på det här. Tjena. Tja. Var det tävling i trappan? Ja, det här är världsklass. Vart satt ni och kolla? Hemma. Ja, det är bra. Men kom in i green room och sitta och häng lite. Ja, grymt. Nu kommer det svett efteråt som inte han. Han hann inte. Frågan är vad hemma var. Om det liksom är Närkekil, då har de sprungit riktigt snabbt. Nej, men Daniel bor på Trädgårdsgatan, tror jag. Heter han så? Ja, det gör han.
när de håller på att bygga om. Det var rätt kul. Ja, det är coolt. Ja. Ja, det var coolt. Ja, då får du signera sen. Måste vi. Nu jag bara kommer av mig. Du, Daje, du sa ju att det var lite fler klubbar intresserade. Ja. Det ville de att du skulle trycka lite på i pressreleasen så, här, så att det ser bra ut att du skrev på för ÖSK. Ja, det kom på tal i varje fall. Ja, det är bra. Var det ett svårt val att göra att komma hem? Nej, inte i slutändan tycker jag inte. Nej. Som jag sa, det var fler allsvenska klubbar som var intresserade. Mm. Men ÖSK kändes helt rätt som det bästa alternativet. Och lite nära med ett lag över havet också, eller? Ja. Hur nära, det vet jag inte hur det var, men det fanns... Vilket hav? Kanske en liten öppning. Atlanten. Ja, det vore ju kul. Ja, det vore ju mycket. Ja. Det bara rullar in folk här. Det är ju ja, faktiskt. Du får ge ut fler grejer. Vad sa du nu? Du får ju ut fler grejer så det bara... Ja, men jag har faktiskt fler grejer. Ja. Men vi får inte... Liksom, nu är de här. Så att jag tänker att vi får ge nya chansen i nästa. Ja, det är sant. Det är bra. Ja, men fan, det hade varit något. Det är kanske det som jag önskar mest hade hänt i min karriär. Att man hade satsat på någon sån här äventyr. Inte för att bli liksom komma högst eller någonting så här, men något kul, typ Asien eller något sånt där. Det hade är det något att tacka nej till som du kan se tillbaka på, eller? Nej, inte direkt. Det har varit så här nära, inom parentes har det, nära har det inte varit, men att det var lite snack och någon som har kollat och lite skulle till och med åka och provträna i någon skit, men nej, men sen är det väl ingen man har försökt heller, utan det finns ju både sämre och ännu sämre spelare som har spelat i allt från av. Ja. Alltså. Men hur mycket kan man styra sånt liksom? Kan man säga till agenten så här, bara, men det här är jag sugen på, kan du liksom... Jo, det är klart man kan göra det där, men det är ju... Men det får man ju ta också, att man kommer ju till sämre klubb då kanske. Då är det för äventyrisk, inte för... Alltså, det är ganska bra här. Och ska man gå till Indien eller liksom Thailand, vet, det är ju riktigt dåligt i kvalitet om man jämför. Man tänker typ varje dag att Robert Roman Persson har gjort ett ganska bra val. Det kan man säga. Det kan man säga. Alltså, det är bara beach och det är bara blå himmel. Det är klart att det är mycket jobb bakom också. Men absolut. Men... Han förtjänar det. Han fick absolut den chansen. Liksom. Det är klart att man gärna hade varit där ett år också. Men det är jävligt kul faktiskt att han fick den möjligheten. Får se vad som händer nu i sommar. Jag vet inte hur länge har han kontrakt. Det skrevs väl om att... Det känns ju som att det skulle kunna bli ÖSK. Ja, det var någon som i alla fall skrev typ Sköldmark, hugg. Typ så här, med Robert Roman Persson öppnar för allsvenskan. Typ. Ja. Ja, det vore väl världsklass. Vart skulle han spela då? Centralt eller ska han vara mittback? Han klarar ju av bägge två, skulle jag säga. Ja. Mittback, in i mittfält. Det är väl upp till bevis om mittback. Ja. Jag har inte sett han spela där. Men han spelade ju en halvlek där. 2016. Ja. Min sista match där på... Borås mot Ellos. Just det, Elfsborg. Då när Nordin gjorde mål. Eller? Exakt, det var inte då Almebäck blev utvisad också. Mm. Vilka av de här har du kontakt med idag? Alltså om vi tänker på gamla skåare. Liksom. Ja, jag har ju kontakt med Råp. Det har jag. Jag har ju Broberg och jag var ju rest i Dubai förra veckan. DG. Jacke såklart, Kalle. Jag har säkert glömt någon. Moberg. Ja, han var här. Det är hela gänget. Har du fått in en fråga? Ja, viktigt. Johan Cedersjö, en fråga till Hagge. Vilket datum du spår att din helgdag kommer att infrias 2018? Ja, just det. Vilket, det är alltså lördagen efter att ÖSK har säkrat sitt allsvenska kontrakt. Yes. Och det vore ju kaxigt att säga på sommaren, men sommaren. Det gör vi verkligen inte. Nej, det blir inte. Det blir tidig höst. Vad ska vi säga? Slutet av september. Slutet av september? Mm, det vore ju fint. Ska jag kolla i kalendern hur det ser ut? Eller? Det är ju inte så bra tv. Ja, men det är bra. Har du koll på Heliga Hagges helgdag? Följde du den här? Ja, jag har ju följt den. Men... De instiftar ju den. Så varje år nu. Ja, men lite för att hylla Hagge, men också att det är en sak som vi öskåare. Mm. Ja, men det är ju något med det, att vi säkrar kontraktet. Ja, men det var ju en kul grej faktiskt. Det mår man ju bra liksom. Ja. Och så ska man äta Hagges favoriträtt. Mm, det var väl det minst viktiga kanske på hela grejen. Fast det är ändå ett liksom symboliskt. Att man ska det är en jättebra idé. Frågan är vad din favoriträtt är. Wallenbergare, sa jag då. Mm. Jag har egentligen ingen sån här favorit, men den är ju kan vara magisk. Uh-huh. Så är det. Gräddigt mos, lingon, brunsås typ. Det är fint. Tycker mycket om. Mycket bra. Vad gör ni ikväll då? Sitter ni kvar här ute nu eller?
Jag trodde jag hade varit med lite med party. Jag trodde Kalle och Jacke skulle vara här. När kommer de? De vart kommer 21.45. Mm, sent, ja. Ja, de är, nej, 21.30 tror jag de är. Så de kommer väl lite innan. Hur länge håller du på? 22. Ja, 21.45 är sista kvarten. Det är en fin tradition du har fixat. Det tycker jag. Mm, det är riktigt jävla bra. Grymt bra här. Det är, ja, vi vet inte vilken årgång det är. Sjätte tror vi. Att det börjar 2012. Men... Mm. Jag har varit med en gång förut, vet jag. Mm. Hagge, du då? Ja, en eller två kanske. Det är bra. Du skulle lätt kunna, om jag uteblir nästa år, så skulle du kunna sitta här. Varför skulle du utbilda? Ja, man vet, man vet aldrig. Nu är det något som ligger. Man vet aldrig. Vad har du för planer till nästa år? Vad jag har för planer? Ja, det är något som ligger här och gror. Det hördes ju. Nej, men mina planer är, de är oskrivna kan man säga. Ja, vi ska inte gå in på det. Hörrni, vad kul. Vi ska gå till Gabbo och hämta ut nästa gäster. Det ska vi. Och så får ni ta hand om supportrarna som löpte hit. De var bra. Var bra flås. Nu ska jag prata med Daniel och Axel. Ja, nu ska vi kräma ut vad wingback är. Det gör jag. Ja, det var grymt. Vi hörs. Hoppas det är kul där ute. Ni får jättegärna ställa frågor som sagt. Under Facebook-tråden som Niklas har startat. Och är ni på andra medier, typ Twitter och Instagram och så, då får ni väl hashtagga sportklubben så får de leta reda på det helt enkelt. Men som sagt, det är verkligen en inbjudan, ni som sitter och kollar. Om ni vill kolla med andra och träffa gästerna som är här och kanske äta lite chips och dricka något kallt, så kom hit. Det vore grymt. Nu ska vi snacka med våran nytillträdde. Välkommen, du är först. Då får du välja stol. Vill ni ha assistans när det gäller headseten eller? Andra hållet. Ja. Där är det. Klar först. Grattis, Bäckström. Ja, det ser ut. Ja, men det ser bra ut. Mm. Ja, det är bra. Hagge och Daje, de klagade lite på hänget ute i green room. Okej. Okay. Ja, de tyckte att det var liksom segstämning. Okej. Okay. Har ni höjt upp den nu eller? Ja, men jag tror det. Det var väl när de gick som det kändes som att det drog igång. Folk kunde släppa av sig själva. Ja. Det var stelt innan, men sen när de försvann så blev det bra drag. Får se om det är tillbaka till det stela nu eller om det kan fortsätta. Var det Daje som var stel eller? Han är fortfarande lite så här efterdyningar av presskonferensen eller? Inga kommentarer. Han lägger den. Ja. Nej, men vi fick ju bra energi. Det kom in ett gäng här och hämtade några tröjor. Ja, hur många var de? Ja, men de var nog fyra va. Så ja. De har fortsatt sprida bra energi där ute, så att jag skulle säga att nu är det bra drag. Ja. Vad ni har ju glömt en sak tror jag. Ja, jag glömde den där utanför. Ja, men det är lugnt. Vi kan vi läser vi tar den sen. Det är ingen brådska. Jag står precis utanför. Om vi får tid över. Vi börjar med att prata lite om julen tänker jag mer. Det hinner man ju nästan aldrig med. Det är ändå liksom, det är jul snart. Mm. Och du är från Umeå. Mm. Berätta lite. Och imorgon fyller du 30. Mm. Det är stort. Ja, eller? Ja, men det stämmer i alla fall. Om vi börjar med hur ska du fira 30-årsdagen? Jag startar den med frukost på fjärde. Ja. Sen så är det träning. Ni jobbar ju imorgon. jag tänker att ni tar... Men det gör ni inte. Ja. Sen är det buss till Arlanda. Flyg upp till Umeå. Landar vi 6:30 och sen så väntar nära och kära på middag vid 7 snåret. Uh-huh. Och så får vi se lite grann vad som händer. Nära och kära, är det liksom, är det en stor nära och kära eller är det liksom familjen? Familjen och ett par kompisar med respektive. Så vi får se. Går ni ut på lokal sen eller? Ja, vi har inte bestämt. Jag hoppas att det väntar någon typ av överraskning. Mm. Blir Daniel Bäckström, blir helt förändrad när du kommer till Umeå liksom? Att du kan leva ut, du behöver inte tänka på att du är allsvensk assisterande tränare. Behöver framförallt inte slåss för att jag är från Umeå. Det är ju rätt mycket. Alltså du, är du igenkänd? Nej, men jag måste berätta först. Mm, jag fightas varje dag i att man går och hämtar en mössa. Man tar på sig ett par långkallningar. Man hämtar vantar. Mm. Och man hör som utspritt i omklädningsrummet att är inte du från Norrland? Du fryser väl inte? Du ska bara över kroppen, okay. Som där grejerna. Det behöver jag inte slåss med hemma, det är skönt. De matar den, det blir aldrig tråkigt. Ja, och Nordin har börjat nu prata om att kalla mig Umeå till och med, så jag vet inte. Det är skönt att slippa. Mm. Du Axel, har du haft något ledigt under hösten? Nej, det var någon eller några dagar här och där. Men inte mer än 3 sammanhängande dagar, tror jag inte. Och när du väl kommer hem så är det full fart, tänker jag. Ja. Och det är härligt för att det är liv och rörelse. Mm. Men
Det gäller att få såna återhämtningsperioder också. Men jag ska inte klaga. Vi har det jättebra. Jag har en superförstående sambo som gör ett superjobb där hemma. Mm. Och det har varit väldigt många roliga saker som har hänt under hösten i ÖSK. Så att det ger mycket energi också. Det är ingen snack om det. Hur gamla är de nu, barna? Lova är ju 6, fyller snart 7. Vilma har precis fyllt 3. Och sen så har vi August som är minst i gänget, som blir drygt 3 månader. Mm. Ja, knappt 3 månader. 2,5 månader. Ser du dig själv främst i någon av dem, eller ser du likheter av dig själv i alla? Nej, men man kan säga ju äldre barnen blir, desto mer blir de ju en egen person. Mm. Den äldsta tjejen Lova kan man se vissa delar. Vilma börjar komma ikapp nu, och det är häftigt att följa utvecklingen hos ett barn. Mm. Och August, han mest är just nu. Han bedrar med att bara vara. Du sa ju någonting. Ja. Att han... Nej, men han behöver... Vi vet ju alla som har barn eller sett en 2,5 månaders gammal bebis, att de behöver rätt så mycket hjälp. De klarar inte så mycket själv. Nej. Och jag sa väl något där, att snart så kommer han klara någonting själv, och det är att hålla nacken med just nu, så får han jobba hårt med det också. Men ja, nej, men det är som sagt, det är, barn är härligt och häftigt att följa. Mm. När jag började träna 4 december, va? Så kört den nästan en månad. Och den har präglats av att det var väldigt mycket yngre spelare från akademin, 9 spelare. Och ni har haft 3 provspelare också här, som också är väldigt unga. Mm. Hur skulle du, om du vill säga någonting om decemberträningen som har varit, vad har liksom fokus för er två i tränarskapet och sådär? Berätta. Man kan säga att den här 3-veckorsperioden är lite speciell med tanke på att vi inte har några matcher att förbereda oss mot. Mm. Vilket gör att när vi la planen för att vi skulle träna de här 3 veckorna, så kan man vara kanske lite mera långsiktig. Det handlar inte om att beta av 3 eller 4 dagar och sen så är det match. Utan att kanske hinna jobba med fler delar i spelet, hinna repetera mer. Utan att det heller behöver bli den här nödvändiga pulsen av att förbereda sig inför match hela tiden. Så att lite annorlunda, men jag tror att vi båda känner att det har varit en bra 3-veckorsperiod, och spelarna har gjort det jävligt bra utifrån att, utan att ha den här matchen att sikta mot, varit ambitiösa och jobbat hårt också. Vi konstaterar många gånger att vi har fått ut mycket de här 3 veckorna. Det känns bra att gå på ledighet nu och sen starta upp igen i januari. Mm. Är det något ni har förändrat under december? Några moment i träningen eller något upplägg, eller vill man liksom ha det så likt som möjligt? Du menar mot vad vi kommer göra sen eller vad vi gjort tidigare? Ja, vad vi gjort under året eller hösten, liksom, förutom då att det inte har varit matcher nu då i december. Eller? Nej, men hela tiden så försöker man ha en progression eller en utveckling i det man gör. Och det kan man antingen ha genom att göra saker som man har gjort tidigare bättre, eller att addera nya saker och göra dem bättre. Och vi har väl balanserat mellan båda två. Mm. Så att det har nog varit en del nya moment i träningen. Strukturen är ganska så lik. Men mycket har varit samma. Vi har adderat några saker. Vi har börjat jobba med lite vad ska man säga, wellness, lite skattning innan de tränar och efter de tränar. För att öka medvetenheten hos spelarna. Och vi har för att kunna göra bättre bedömningar hur mycket vi ska belasta spelarna. Det är väl ett moment som har varit nytt som de inte gjort tidigare. Mm. Annars så... Ja, men fotboll är fotboll. Och självklart så har det varit så att vi har varierat storleken på spel. Vi har liksom inte varit fulla lag och spelat 11 mot 11, utan vi har varit en grupp som har varit mellan 16 till 18 utespelare. Mm. Så att, nej, jag tycker det är precis som Daniel. Det har varit en bra period. Mm. Albin Granlund kommit in och Daniel Björkqvist kommit hem. Vi har släppt Jonathan Lundberg, vi har släppt Hagge, lägger av, Loje flyttar hem till Island. Petter är fortfarande lite oklart kring vad som sker, eller? Mm. Det vet vi inte heller. Eller? Nej, men vi har inte stängt dörren helt. Nej. Men vi har också sagt att just nu så är det inte aktuellt. Mm. Och det kan förändras med Sverige just nu. Mm. Vad tänker ni annars kring truppen och storleken och kopplingen till akademin? Har vi haft för stor trupp, tycker du, i år, eller? Det kanske inte, storleken kanske inte är viktig så, eller? Nej, men det gäller ju att ha en truppstatus eller en truppsituation där dels alla känner att man är med och tävlar, så att om det är för många spel och man hamnar för långt bak i den här anordningen, så kanske man tycker att steget är för långt fram. Mm. Det andra är att vi pratar ju om att man var för stor eller för lite. Vi vill ha en trupp där det finns möjlighet för yngre spelare att ingå. Och då vill vi ju inkludera dem i truppen. Mm. Så om man var stor eller för liten... Hur många kan man ha då? Alltså som är på A-kontrakt och åldern inne, eller vad man ska säga. Liksom.
Vad är lämpligt? Farligt att leka med siffror, men kanske mellan 17, 18, kanske 19 utespelare plus två målvakter. 16 beroende på också skadesituationer och sådär. Men någonstans där. Så att om man kollar på den storleken vi har med kontraktade, med A-truppspelare som har kontrakt, så känner jag mig nöjd och tillfreds. Mm. Just med antalet spelare och också med de spelarna som är här. Mm. Med egentligen ett undantag. Och det är ju att vi tittar ju på en målvakt till. Just det. Där vi har ett koppel av duktiga unga målvakter i Gustav Frank och Douglas och Harald och Simon Gustafsson. Det finns många duktiga målvakter. Mm. Men vår samlade bedömning har varit att ingen av dem är redo att ingå i liksom vara en av två målvakter. Mm. De har möjlighet att ingå i en av tre. Mm. Så därför så tittar vi ju aktivt på en målvakt som ska komplettera Oskar. Mm. Vad har gjort för intryck? Jonas Olsson som har varit där. Bra intryck. Mm. Verkar vara en person som är ambitiös, hungrig, lyhörd och lätt att jobba med. Mm. Och sen så har vi förstås också hjälp av Robban Axelsson som får göra den kanske mer målvaktsmässiga bedömningen. Men det vi har haft, och det är en dialog som vi har i tränarteamet förstås, men han gjorde ett bra intryck och en bra period han var. Och lite småskärmade av Simon i fallet. Simon Amin, heter han så? Mm. Ja, från Karlslund som har jättebra fin säsong bakom sig. Nej, men han gjorde ett bra intryck liksom. Mm. Och när jag ska säga att jag är nöjd med den truppen och storleken som vi har nu, så absolut. Men vi tittar ju också fortfarande på att komplettera den med något namn. Och Simon som sagt gjorde ett jättebra intryck när han var här och är fortsatt intressant för oss. Så det ska bli, vi får se vart det landar in lite grann. Mm. Finns det anledning att tro att det kommer hända saker med den befintliga truppen vi har, eller om vi tänker offensivt? Och... Nej, men det är vi ju egentligen, så det är ju en Sköldmark-fråga, men klubben har ju varit rätt så tydlig med att, och det tror jag att alla klubbar är, att om det är spelare som du dyker in attraktiva bud på och man gör bedömningen att budet är tillräckligt bra och spelaren är intresserad, så blir det affärer. Och det är ingen skillnad för oss jämfört med Djurgården, jämfört med Malmö, jämfört med Falkenberg liksom. Mm. Så att den statusen, den är där. Mm. Sen drar vi igång i januari. Det är lite nya grejer. Vi kör inte Atlantic Cup i år. Åker till Murcia, eller? Utanför Spanien, eller? Utanför Spanien. I Spanien. Utanför Murcia. Ja, vi flyger till alla kanter. Det är ju La Manga-området där. Ah, okay. Och vi gjorde väl den bedömningen dels att vi kände att vi ville vara borta lite kortare tid. Vi kände att det var bra med två matcher. Och sen så har vi då jämfört. Ja, men vi har väl haft mellan 4 och 5 olika saker uppe på bordet. Och efter vi har gjort en samlad bedömning så landar det här in i det bästa. När man tittar på faciliteter, man tittar på vilka förutsättningar det finns. Och ja, liksom bo och träna och liksom allting sånt här. Ja. Så att, nej, men det ska bli jättespännande. Kul att komma hit. Och vi har också fått bra av lag som tidigare varit där. Så att det känns bra. Vet vi något om potentiella motståndare nu? Eller är det... Ja, men vi vet att vi ska spela två matcher och vi har väl jag skulle säga ganska så många lag som finns där nere just under den perioden. Mm. Så att just nu så är det lite samma sak där. Vi har x antal alternativ och så får vi se vad det landar in i. Men två bra matcher kommer vi ha där nere. Det är målet. Mm. Sen möter vi ju en stor lokalkonkurrent. Vad är det? Februari någonstans, Degerfors. Helgen efter. Kommer hem. Har du pluggat på något så du vet vad derbyt mellan ÖSK och Degerfors betyder, eller? Ja, det är klart. Mm. Men jag skulle gärna vilja höra lite mer hur du ser på det med tanke på din roll i den här klubben och den här stan. Nej, jag tycker det är kul när vi har dem på försäsongen. Det blir en extra dimension, även om det känns lite urvattnat liksom, nu. Men vi har ändå mötts lite i tävlingssammanhang. Vi hade ju dem i Superettan 20... När var vi nere sist? 13. Då mötte vi Degerfors två gånger. Så då blir det lite tryck. Mm. Har du något ditt bästa minne ÖSK Degerfors? Liksom, har du något sådär som... Ja, men det är ett lite annorlunda minne. Det är faktiskt en träningsmatch mot Degerfors. Jag tror vi vann med 7-0, 9-0. Alltså det var en riktig utskåpning. De hade precis börjat bygga norra läktaren, tror jag. Så alla stod på södra läktaren och det var svinkallt. Och då hade vi någon... Jag tror vi kallar det för bengalfrukost hemma hos mig. Det var ju på tiden jag var supporter. Snackar vi för år här? När kan man ha byggt den? 24 eller? 20...
23? Nej, när kom den? Då kan jag nej, 26. Ja, det kan vara 22 kanske. För jag var ju faktiskt här när läktaren byggdes. Ja. Så, men jag kommer inte ihåg. Ja, men det var helt galen överkörning i alla fall. En försäsongsmatch. Och vi hade suttit i min lägenhet på Sankta Britagatan, typ 15 man, och laddat med rejäl frukost och gick vi dit och sjöng. Det var... Jag har ju faktiskt en liten Degerfors-anekdot. Berätta. Och det är den att jag åkte ner som en av kanske var 15-20 tappra Umeå FC-supportrar och såg Degerfors Umeå FC i kvalet till Superettan. Okej. Ja. När är det här då? Ja, jag satt och funderade. Men det måste ha varit mellan 10 och 15 år sedan. Mm. Tobias Solberg gjorde mål sent efter 80 där. Han är typ Mr. Degerfors. På ett mål som gjorde att UFC åkte ur Superettan. Sen dess så sitter du i en kil. Ja, sen dess. Det här var ju kul idag när vi lunchade. Då säger jag, för vi pratade ju om Umeå, Skellefteå och Luleå. Och jag bakade ihop dem som en massa. Mm. För mig, och du bara, det är liksom 20-25 mil mellan... Nu måste jag tänka här. Ja, Umeå mest söderut. Ja. Sen kom Skellefteå och sen kommer Luleå norr. Och då tänkte jag liksom naturligt att ja, men vilket hockeylag ogillar man mest? Liksom, Luleå och Skellefteå. Och då säger du Löven. Ja. Det är intressant. Att det finns en schism mellan Umeå FC och Björklöven. Inom Umeå. Berätta om det. Nu bollar du upp för rubriker här. Ja, det här är kul ju. Ja, så det här kanske man inte ska peppa på. Nej. Nej. Men sen finns det också en hockeyschism mellan Tegs SK och Björklöven. Okej. Okay. Och den är ju sen vi var små och jag spelade hockey i Teg. Och du lirade i Teg också? Ja. Okej. Okay. Så att, ja, det finns ju det. Mm. Det här var kul. Har du någon supporter... story? Många, höll jag på att säga. Du var inte i Landskrona 94 liksom, när det var... Nej, 13. Nej, det var inte. Men jag har hyfsade minnen från det. Uh-huh. Jag också, mitt första riktigt starka så är ju när ÖSK kvalar mot Assyriska. Ja, just det. Och lampan slocknar i Södertälje. Ja. Ja, var du på plats då? Nej, men det är liksom mitt starkaste liksom, minne på lite på utifrån så. Så det är väl det. Sen såklart, alltså, jag har ju stått på vallen sen jag var 7 liksom. Mm. Så det är alla de här matcherna med Anders Karlsson och Thomas Andersson och ja, men det var häftigt. Så det nej. Lite grann den ÖSK mötte Ajax också, va? Ja, 87 kanske. Ja, jag är också sådär som ligger någonstans långt. Då vet jag att jag var här 6 år. Men jag har inga bilder från matchen. Det är helt sjukt vilket lag de hade då, för övrigt. Aron Winter och Edgar Davids, tror jag. Dennis Bergkamp. Ja, det var en tung. Jag vet inte om alla startade, men det var en tung. Mm. Tungt lag. Mm. Och då byggde de ju helt sjuka staket, har jag hört. Eller, det är mitt minne. Mm. Borta sektionen var ju liksom... Ja, men man kunde ju se hyfsat liksom. Men när Ajax kom hit, det var ju liksom... Mm. Och sen taggtråd och... Sportkulturen var ganska tuff då i Holland också. Eller kanske fortfarande. Men det var liksom så här, nu kommer det djuren från Amsterdam här. Men det gick bra. Mm. Inte matchen, men... Eller gick det bra matchen? 0-3? 0-0? Det var tufft i alla fall. Vi åkte ut i alla fall, men jag kommer inte ihåg exakt. Nej, det var ett minne. Kul att ni delar med er av det här, tycker jag. Mm. Mm. Och får önska en riktigt god jul. Ja, stort tack. Men sista träningen, sista träningen imorgon klockan... 10.30? Ja, 10.30 ungefär. Mm. Så att, och sen så får spelarna med sig lite egna program mellan jul och nyår, så de tränar själva. Det är ju den stora skillnaden mellan, vi har ju egentligen 3 stora break kan man säga. Ett lite längre mellan i november, då spelar helt lediga. Nu i december, januari så har de egna program, styrka och löpning. Och sen så under sommaren så har de helt ledigt. Mm. Så att det är egen träning brukar vi kalla den här perioden. Grymt. Tack hörni. Tack själv. Tack själv. Det var soft. Ja, men jag sitter och myser här lite med mig själv, helt enkelt. Har du kommit in några, är det några drag i etan eller? Ja, det är soft där ute. Nu, det jag ser fram emot, jag vet inte om folk hör det, men det här ser jag fram emot nu. Det här är höjdpunkt på kvällen för mig. De youngsters, tror du att det blir svårt för gång dem eller? Absolut inte. Nej. Du är duktig på det. Ja. Vi inväntar Helmer Andersson och Arvid Brorsson. Född 99 respektive 2001, och Arvid Brorsson, det ska vi prata om. Gjort en strålande säsong och gjorde debut borta mot... Tja, vad grymt. Välkommen.
Behöver ni assistans med? Jag hjälper dig. Är det så här bara? Ja. Jag vet inte, du kanske vill flytta fram håret på något bra sätt. Annars så sitter de så där. Ser det hyggligt ut? Ja, bra, bra. Ta med den där. Vad kul. Innan vi kör igång med Helmer och Brorsson så ska vi fortsätta våran tröjjakt. Såg ni att det kom 4 pers löpandes efter tröjorna? Det var mäktigt. Vi har Brorssons tröja också. Från, vad är det här, Atlantic Cup eller? Ja. Rätt så schysst ju. Har du fått någon sån här eller? Ja, jag har en vit. Och sen har jag från första bänk. Och så den här säsongen. Ja, men det är bra. Ja, men ni vet vad som gäller. Rubiksgatan 52G, ÖSKs kontor här. Först den hit, får den. Då får man väl överlämna den så får du ge den. Kommer det ingen så får du väl ta hem den. Jag håller tummarna. Ja, grymt. Helmer, vad kul. Vi har ju typ aldrig, eller jag har ju bara sett det på träningarna, så kommer jag med kameran och är i vägen, känns det som, ofta. Ja. Ja. Berätta lite, du är född 2001. Yes, stämmer. Född i Örebro, eller? Jajamän. Ja. Började spela fotboll när jag var 6 år. Ja. I Östra Almby. Östra Almby, okej. Okay. Det är ganska ny klubb, eller? Ja, nej. Det fanns inte på min tid i alla fall. Nej, men var ni första generationen? Ja, jag tror det. Ja. Den är väl. Har Lira Hovet också eller? Nej. Nej. Ösk ungdom sen. När jag var 12 där. Mm. Sen ja, här. Alltså det blir ju oundvikligt för mig som stor ÖSK-supporter. Det tror jag, för att jag vet, du sa ju det innan. Man är rätt less på att prata om att han är Thomas och hur ofta får du höra det? Nej, inte så ofta är det inte. Men det är klart, en del blir det ju. Ja. Men det funkar rätt bra tycker jag. Du, jag googlade lite, jag var tvungen att kolla. Jag tänker att han är från Norrland, men han är från Moliden. Mm. Har ni rötter där fortfarande så att ni åker upp och firar jul? Typ, ja, precis. Ja? Vi firar jul där varje år hos farmor. Grymt. Så vi åker imorgon. Ja. Hur långt är det? 60 mil ungefär. 60 mil. Det är en bit. Du, om du skulle säga vem Helmer Andersson är på och sidan av planen, hur skulle du beskriva honom? En bra fotbollsspelare. Mm. Framförallt i det defensiva. Ganska, ja, men alltså en trygg spelare liksom. Mm. Som skulle jag säga vet vad han är bra på. Mm. Ja, om man ska nöja sig där kanske. Mm. Om jag sätter lite press på er då och säger att ni är ÖSKs mittbackspar typ 2019. Är det rimligt press att sätta på er? Hur känner du själv liksom? Du är med och tränar mattruppen nu. Tycker att det är ett stort steg? Det är klart, det är ju liksom ja, väldigt stort steg. Om man jämför med, alltså, om man går från ett U17 till ett U19 så är ju steget mellan junior och senior större. Det är det ju. Ibland känner man ju att man kanske inte är så jättelångt ifrån, men i vissa fall så känner man att det är en bit kvar. Mm. Fysiskt, hur lång är du? Oh, 1,90 i alla fall. Och vad är Thomas? Typ exakt samma eller? Nej, han är min 1,85. Han är kort. Viktigt, David. Det var lite knäckt när du gick om eller? Väldigt knäckt. Du var 5 bast när ÖSK gick upp i Allsvenskan 2006. Ja. Och han slog upp ögonbrynet. Mm. Var du här då? Kommer du ihåg den matchen? Kommer inte ihåg jättemycket. Jag vet att jag var här. Ja. Och har... Och, alltså inte jättetydliga minnen, men lite grann kommer jag ihåg. Men har du något minne av att ha sett farsan på plan i ÖSK-tröjan liksom? Kan du komma ihåg det eller är det för? Nej, det är nog sista matchen det enda jag liksom kommer ihåg på plan liksom. Sen så har man väl lite minnesbilder från lite träningar som man varit nere och kollat på. Mm. Men just matchsituationen är nog bara sista matchen som jag minns tydligt. Snackar ni mycket fotboll hemma eller? Ja, det är... Är han en övertänd farsa som bara så här, du måste... Nej, det skulle jag inte säga. Jag tycker det är rätt lagom sådär. Han förstår ju att det är redan mycket liksom runt liksom allting. Så det tycker jag det är en bra balans. Men det blir en del fotboll. Ja. Och syrran håller på också, eller hur? Jajamän. Spelar i Ösk Söder. Mm. Hur gammal är hon? 0-0. 0-0.
Du Arvid, mitt minne från den här säsongen, om man ska plocka ut att det var sjukt kul nere på, jag säger Rambergsvallen, men det heter ju inte så längre, Bravida Arena va? Det var ju så otroligt många, jag tänkte att alla var hette brorsan efternamn. Men, vad var det för gäng som var på läktaren när du gjorde Alfons debut? Ja, det var dels min familj då, mamma och pappa, som mina två småsyskon. Så var det... Och de, det är Olle och... Elsa. Olle lirar också? Ja. Han har lirat med Helmer ganska mycket. Han 0-1 också, är det? Ja. Viktigt. Mm. Är han bra, eller? Riktigt vass. Det är så? Ja. Ja, kul. Ja. Sen var det Gudmor, mammas bästa kompis och hennes familj. De bor i Strömstad. Mm. Och sen var det mina kusiner som bor i Göteborg. Och farmor och farfar åkte ner från Halmstad. Så det, men det är lite västkustsläkt alltså? Ja, släkt. Eller hur? Ja, det är väl kusinerna. Men hur hamnade ni i Örebro? Familjen och... Mamma har bott i Örebro hela sitt liv. Och pappa har bott, han är från Halmstad. Okay, ja, och sen, jag vet inte, de träffades och sen flyttade de hit. Mm. Vi kanske inte bara ska prata släktband, men vi pratar om ditt år som fotbollsspelare. Det är ju, vad var det för känslor i kroppen när du fick beskedet att du skulle starta nere i Göteborg? Nej, jag var ganska lugn med det så. Det var mer mamma och pappa som tyckte det var alltså så här roligt och coolt. Så, typ. Så de ringde runt och fixade fanskala. Det var hon som drog igång. Nu är det. Nej, men det var sjukt kul. Om vi skulle titta lite på din resa, hur mycket skulle du säga att det är ditt huvud och hur mycket är det din fotbollskompetens, kroppen och fötterna och touchen som gör att du är där du är idag? Liksom? Förstår alltså, du frågan? Ja, jag tror det är framförallt mitt huvud som har gjort att jag kanske har fått bra fotbollsegenskaper. Att jag liksom... Och vad är det då du tänker på? Är det att är du sjukt fokuserad eller? Ja, det skulle jag säga. Mm. Att jag liksom är noggrann och ja, men vet vad jag vill. Är du rutinmänniska? Även om det blir lördag så äter du frukost på samma tidpunkt? Nej, och... så är jag inte. Nej. Men när det kommer till alltså, träning så försöker jag hålla rutiner. Mm. Men inte runt omkring. Typ. Mm. Hur tänker du där, Helmer, kring din? Det krävs ju extremt mycket liksom, för att... Det finns ju väldigt många duktiga fotbollsspelare, men de pratar om att man liksom, att det är en dedikation verkligen, att man måste liksom leva fotbollslivet. Hur tänker du där? Jag gör ju redan det. Ja, du gör redan det. Nej, ja, men man försöker väl så mycket som möjligt. Liksom. Ja. Det är klart. Eller jag känner inte att liksom frestar och gör liksom andra grejer. Nej. Alltså, jag tycker det är kul att spela fotboll och är det som krävs så då gör jag det mer än gärna. Ja. Hur är det kombinerat? Du går på Viginska va? Ja, precis. Var går man då? 2001? Går man i tvåan eller ettan? Eller? Ettan. Så du börjar din andra termin på ettan? Nu? Ja, precis. Ja. Det är sjukt alltså. Ja. Det är så länge. Ja, men och där då? Det måste ju ändå vara, det måste vara mycket svårt att hinna med pusslet. Liksom. Ja, det är klart det är en del. Men alltså, jag har bra lärare och liksom det... Det gäller att planera rätt mycket. Så gör man det, då funkar det liksom. Mm. Vad känner du här då? Du har fått stort förtroende nu och man hör väldigt mycket gott om dig från Axel och Daniel och så. Liksom. Hur tycker du att det är som ung spelare att komma upp i ÖSK-miljön? Nej, men det känns bra. Mm. Det har gått bra den här månaden, både liksom på utanför plan. Mm. De har tagit hand om mig jättebra, så det känns jättebra. Mm. Spelarna? Ja, de har skött sig bra. Hörjar de eller? Eller är de så här? Nja, lite grann. Inte jättemycket. Är det, inte. Det är rätt lugnt. Vilka de hörjar? Nej, det tror jag inte. Du då? Men jag har inte tränat. Ja, du har inte varit med. Du har haft körtelfeber ju. Har. Du har? Eller ja, jag smittar ju inte. Hur märker man det? Att man har körtelfeber eller på det? Jag, det var någon mer som hade det, jag kommer inte ihåg vem det kan ha varit. Emil Berg, ja, precis. Nej, men jag fick det typ direkt när vi gick på uppehåll, två dagar efter. Så blev jag sjukt trött och så började jag bli förkyld. Så tänkte inte jag på att jag liksom var på väg att få körtelfeber. Så jag liksom
ja, men var väl normal typ. Och sen så... Gick till läkaren och kollade antar jag, eller? Nej, först var det lugnt. Men sen började jag få ont i halsen och då gick jag dit. Mm. Och då hittade de ingenting. Och sen gick det 2 dagar och då... ja, då var det jävligt illa. Mm. Så då låg jag bara i sängen och kunde inte äta eller dricka. Mm. Får du börja att smyga igång nu eller är det fortfarande liksom träningstopp? Nej, för jag går på så här leverkontroller varje vecka. Mm. Så förra veckan så var de nästan bra. Vad gör de då? Blodprov bara. Blodprov, ja. Men sen när de är bra så måste man vila lite till typ. Så ja, det får ta den tid du behöver. Yes. Om jag tänker att din höjdpunkt var BK Häcken borta i år, var det där? Nej, nah, det skulle jag inte säga. Nej. Jag skulle nog kanske säga Sirius borta, det var. Ja, ah, just det. Ah, den var ju helt sjuk match. Ja, ah, det var en sjuk match. Såg du den, Helmer? Ja, ah, såg den. 4-3 match, eller vad blir det? Ja, ah, 4-3. Oh, wow, det är sjukt. Ja, man mådde så dåligt. Var så ändå plan. Var det så... så folk, nej, men det var skönt att åka därifrån med 3 poäng. Ja, ja, det förstår jag. Jag tänker ju att din... jag ska inte ta orden ur din mun, men vi följde ju dig och ditt äventyr nere på Cypern, va? Var det? Ja. Jo, men det blir nog säsongens höjdpunkt. Ah. Det var sjukt kul. Och så att vi tog oss vidare också. Det var ju fantastiskt kul. Var det EM-kval, va? Ja, EM-kval. Och du klev ju in, hur du kvitterade. Första matchen hade ni riktigt svårt att få hål på dem. Ja, precis. Cypern. De var överraskade faktiskt. Ja. De var bra. Så vi fick 1-1 till slut. Lyckades vi kvittera sista minuten. Ja. Och du nicka? Du, eller vad var det för typ av mål? Nej, det var faktiskt avslut med foten. Ja. Faktiskt. Är du bra på huvudet eller? Ja, bättre på huvudet än med fötterna faktiskt. Ja, det är bra. Och sen i andra matchen fick du vara kapten. Ja, precis. Vår kapten blev ju utvisad i första matchen. Ja. Så då fick jag äran att vara kapten andra. Ja. Så det var sjukt kul. Jag förstår det. Väldigt stolt över det. Hur långt, liksom 2001, hur långt är de gångna i karriären? Vad är det för typ av vardag de befinner sig i om du kollar på lagkompisarna i landslaget? De flesta är väl i en U19-miljö. Ja. Sen är det ju några som är med och kör i A-laget. Ja. En i Helsingborg, Alex Timossi Andersson. Han har varit spelat mycket tror jag i Helsingborg. Gjort det, ja, nu i Superettan. Precis. Sen är det några till som har spelat lite i Superettan också. Ja. Och nu har det gått vidare till nästa runda. Det är precis. Inte helt. Vad gäller nu då? Elite Round i april. Mm. Då fick vi Kroatien, Belgien och Cypern igen. Okay. De måste ha blivit bästa tre eller något sånt där. Så då i Kroatien är vi i början på april någon gång. Just det. Och Belgien kan jag tänka mig är rätt så vassa eller? Ja, man vet ju inte direkt. Nej. Men antagligen. Man får ju räkna med det. Du har ju också dansat lite i landslaget. Mm. Vart var ni? Jönköping eller? Och Norge? Och... Ja. Ja, Jönköping var EM-kvalet. Mm. Så sen nu ska vi till Rumänien. Så i den omgången som Helmer och de är. Ja. Elite Round. Okay. Så vi ska möta Rumänien. Det är också EM-kval alltså? Ja, det är liksom EM-kval 2. Typ. Mm. Vilka var det jag sa? Rumänien, Ukraina och Georgien tror jag det var. Grymt. Har ni några mål? Eller har du några mål? Ser du något framför dig? Liksom, så här? Eller tar du en dag i taget? Det blir svårt att kolla långt fram. Ja. I och med att alla träningar och matcher som kommer så tätt in på. Så ja. Det blir svårt att sätta upp något längre liksom, och kunna tänka långt fram. Så det blir ju så. Man får ta en dag i taget. Ja, exakt. Hur ser julen ut nu då? Du stannar kvar i stan eller? Ja, jag är hemma på julafton. Mm. Och sen 25 åker jag till New York. Oh, med tjejen eller? Nej. Pappa och syskon. Ja. Är det första gången du åker till USA eller? Nej, andra. Andra. Vad har ni för planer där då? Vi ska kolla lite hockey, lite basket. Ja. Sen, ja. Hoppa lite kanske. Ja. Grymt. Och ni, vad sa du? Ni drar imorgon? Ja, precis. Kommer tillbaka till? Ja, nästa vecka någon gång. Ja, ja, grymt. Tisdag eller onsdag. Superkul att ni tog er tid och kom hit. Kul va? Ja, önska en god jul och
Vill man se er så är ni, du är inte med imorgon, men du är med och kör sista träningen. Men jag kommer ner imorgon. Du kommer ner imorgon? Viktigt. Detsamma. Det ses vi då. Du får vi se vad det är. Du får väl göra något kul i sociala medier med tröjan om inte någon kommer här under kvällen. Yes. Vi hörs. Grymt. Hälsa Green Room. Ja. Oh, nu kommer Albin och Agge. Riktigt bra. Ja, men jag sitter här. Det är gött. Ni får väl, jag vet inte vad ni gör ute i stugorna. Ni sitter väl och har det bra, tänker jag. Dricker bärs. Det ska jag göra sen. Jag tar en plopp. Nu ska vi ju träffa Albin. Det är typ första gången jag träffar honom själv nästan. Man har sett han i träning minimalt. Våra tillskott ifrån... Tjena. Sitter och pratar om dig? Du sitter och myser med dig själv. Ja, men precis. Grym stämning i Green Room. Det är grym stämning i Green Room. Vad fin cap du har. Den där vill jag ha. Vill ni ha hjälp med... Ja, kolla, här är ju två smarta killar. Kolla, det här, helt... det här säger så mycket om er två. Det här, jag har precis fått den. Har du det? Ja, vi har haft kalas med mig och brorsan. Den där var ju oerhört fin. Så jag fick den av brorsan. Peaky Blinders caps. Jag skulle precis fråga Albin om han har sett Peaky Blinders. Så nu är det bara rakbladen som ska in här. Ja, precis. De snittar med den. Ja. Ja, har du sett Peaky Blinders? Inte ännu. Den finns på min watchlist på Netflix. Ja. Det, jag väntar. Det är grymt. Mm-hmm. Vi har ju en, du har ju också en tröja. Har jag en tröja? Ja. Trevligt. Du har ingen tröja än. Nej. Snart. Vi gör väl samma grej där. Mm-hmm. Om det är någon som kommer och hänger här. Du ska väl hem till småbarnen direkt efter du är klar. Ja, det finns risk för det. Ja. Men det är din originaltröja från i år. Ja, det är det nog. Mm. Så först den hit. Först den hit får den. Mm. Man får sig ner om man vill. Man får det? Ja, man får. Albin, vi måste ju börja med dig. Mm. Alltså, jag har ju varit här i december, men det känns som att jag har varit så extremt lite ner och sett i det träning liksom. Och för det första så trodde jag att du var ålänning, men det har jag googlat lite. Det är fel, va? Det är fel. Ja. Jag är fast från fastlandet i Finland. Vilken stad? Jag är från Paragas. Det är en liten stad bredvid Åbo, som är längs med kusten där, södra Finland. Och hur nära Åbo är det? En halvtimme ungefär. Ja. Så det var där man hängde, eller? Ja, där hängde man. När drog du till Mariehamn då? 2013 tror jag flyttade dit. Spelade där i 4 säsonger och det där. Det var bra, det där trivdes jag också. Ja. Grymt framgångsrik. Började första guldet för klubben, va? Ja, det var ju helt fantastiskt. Det var väl ungefär ett halvt år efter Leicester vann guld i Premier League, så det var mycket det här paralleller där, men det var ganska otippat, och det var ju fantastiskt roligt. Det var alltid roligt att vinna, så det var fint. Skulle du säga att det är samma typ av skräll alltså, mellan Leicester och IFK Mariehamn? I miniatyrformat kanske, det är ju så mycket större i den stora världen, men det är samma typ av skräll, det är det ju. Grymt, vi ska prata mer. Mm-hmm. Och vi snackade lite igår, och du sa du typ såhär, ja, men jag har 3 minuter över. Typ. Och då ringde jag dig. Ja, det var helt sjukt den här veckan. Hur var, hela veckan var det så? Hela veckan. Vad har du gjort då? Jag har inte gjort. Jag kommer knappt ihåg vad jag har gjort. I måndags tränade vi. Sen hade vi tvätttid. Städa. I tisdag. Jag kommer inte ens ihåg. Alltså det bara ligger som en dimma i min. Igår. Du köpte bil. Igår köpte jag bil. Nej, jag beställde en bil. Ja. Sen var vi iväg på massa annat. Idag har jag tränat. Handlat julklappar. Klippt mig. Haft kalas och nu är här. Men det blir lite hån mot frisören. Vadå? Ja, men att du drar på den där kappen. Nej. Jag har inte tagit bort den här lappen. Nej, det är inte hån. Men det är bara att jag trivs så otroligt bra i kappen. Ja. Vem fick du den av då? Brorsan. Ludde. Ja, visst. Han kan. Vart har han köpt den? Den där kommer jag köpa en kanal. Jag tror, om man inte hörde helt fel, Törnqvins hattar. Ja. Vi är där mittemot, eller bredvid East West, eller? Ja, det ligger bredvid. Mm, det är ett klassiskt hattställe. Studentmössor säljer de mycket. Ja. Ja. Du rymmer bilen plats för fler än 2 barn? Nej, men det behöver inte. Vi är färdiga nu, så det är ingen fara. Är vi färdiga? Ja, det räcker. Ja, det är så. Ja, det räcker gott och väl. Jo, men ja, nu kommer jag på mer. Igår tränade jag ju
jag hade målvaktspass på Karlslund Arena också däremellan. Nej, det har hört otroligt mycket. Och träffade jag typ kidsen där eller? Ja. Jonas Karlsson på fjärde, han just det. Frågade lite, då ställer man upp. Mm. Så det är inget du gör ofta, sådär? Nej, egentligen inte. Men man blir tillfrågad så försöker man pressa in dig i tidsschemat. Mm. Har du familj? Eller flyttar du ut själv? Jag flyttar själv, men jag har en flickvän som vi var sambos, men hon pluggar på Åland, så hon stannar kvar nu i några månader. Ja. Sen får hit henne till sommaren. Jag hon flyttar. Ja, det hoppas jag. Ja. Grymt. Mm. Vem är Albin vid sidan av fotbollen? Vid sidan av fotbollen? Jag pluggar ekonomi i Åbo Akademi. Okej. Okay. Och har gjort det i några år här på sidan av fotbollen. Ja. Var det så ni träffades eller? För du sa att hon pluggar ekonomi också. Nej, hon pluggar inte ekonomi. Hon pluggar på Åland. Jag pluggar okay. I Åbo. Men att jag har gjort allt på distans. Så det är lite sådär att då när jag hinner och så. Men nej, annars. Jag är från Finland som jag sa. Svenskspråkig. Mm. Och, eller tvåspråkig. Men, ja, men precis. Främst svenska är mitt modersmål. Men du pratar flytande finska också eller? Ja, det har jag liksom lärt mig. Mina föräldrar är svenskspråkiga och så. Så det där, ja. Hur vanligt är det där? Det är ju lite intressant. Alltså, ja, alltså 6% tror jag av finska befolkningen är svenskspråkiga. Okay. Så inte det är jättevanligt, men längs med kusten finns det ganska mycket. Okay. Finlandssvenskar och det där. Ja, det är ju, svenska är ju ett officiellt språk i Finland också tillsammans med finska. Så de är hur bra koll har du på ÖSKs koppling till Finland? Och spelare som har varit här? Nu har jag lite koll på, till och med Åland där är det ganska mycket koppling. Så man har ju lite koll, i alla fall de närmaste, senaste åren hade ju varit ganska mycket. Ronny Purukara, känner du honom? Nej, jag spelar mot honom, jag känner inte honom. Sixten och Lasse? Ja, de känner jag lite. Du har inte haft dem som tränare? Nej. Lasse brukar alltid dyka upp då på träningarna från ingenstans kommer han joggande, men att jag känner inte så där. Var på Åland eller? Ja, var som helst. Var man är tränare så brukar Lasse dyka upp lite där. Här var. Har du haft dem, Oskar? Nej, jag har haft den bara sen jag varit hemma och tränat när jag bodde i England. Både Sixten och Lasse. Sen är det ju ett gäng härifrån. Ut coachen, Peter va? Lundberg? Lundberg? Han är ju ålänning, men han har bott här några år tror jag. Ja, det är så det är. Ja. Han är därifrån, okej. Okay. Ja. Sen är där Simon Nurma har spelat. Precis. Och Josef Ibrahim har spelat i IFK några år. Så. De har alla spelat med. Tommy har spelat tillsammans med Virtanen som spelar här några år. Just det. Spelar vi flera år. Så där, så. Hur mycket snackade man om när ÖSK blev intresserade? Inte vet jag snackade mycket, men jag ringde nog honom och frågade hur han trivdes här och vad hans syn på klubben och på staden och sådär. Så det var... Det var en av de första jag ringde faktiskt. Han var jättepositivt inställd. Och det var inte avgörande för mig, men det hjälpte lite. Och sådär, så det var, det var trevligt att få höra hur han hade haft det här också. Mm. Hur har han sett ut, tycker du, Oskar? Spännande. Mm. Det är ju lite liknande med Daje. Väldigt löpstark och tvåvägare. Så att, det finns mycket att hämta. Grymt. Och vilken fot är bäst? Höger är bäst. Höger är bäst. Mm. Men vänstern är inte så pjåkig heller, eller? Ja, den fungerar. Den fungerar, Men, ja. Det är väl... inte som Petter i Forssell, liksom. Nej, han har ju omöjligt, bara... Han har... Omöjligt att se. Ja, precis. Ja, jag har inte fått hans fötter, men... Har du fått hans huvud, då? Nej, jag och Petter, vi känner varandra. Vi är kompisar, men vi är hemskt olika personer. Liksom på många och nästan alla sätt. Så. Det kan vara en av de sjukaste människorna. jag älskar han. Vilken lirare. Jag älskar han, men jag tror att många kan så här, tycka att han är jobbig. Jag tycker att han är hur Han jobbar garvar. Alltså, hans, var du med i WhatsApp-tråden nu när han tackar för sig? Det var det bästa någonsin. Det var ju Daniel hade skickat något. Typ, vad skrev han? iPaden är på fjärde våningen. Ja, jag vet inte. Han var så informativt tråkigt. Typ liksom. Så. Och då skrev han, det var så roligt. Jag var nästan den enda som förstod det, tror jag. Det var delvis finska där och sådär också. Just det, han körde lite annat. Ja. Hans Instagram är ibland den sjukaste jag har sett någonsin. Alltså. Det är helt makalöst. Nej, men det är så mycket. Det var ju någonting nu med OS i hockey där. Att NHL-spelarna inte får med. Ja. Och sen var det någonting med KHL-spelaren varit med. Och han har spelat och är säkert ganska duktig. Då var han nere på typ trängen eller halsfällan var. Och så körde han värsta passet. Han tacklade tomtar. Det var så sjukt. Det var helt galet. Han hade ju, där hade han ju bra handleder. Det såg man ju att han hade bra slagstopp med.
Ja, men sen hade han ju nu någon gång, han satt i bastun i Finland, så hade gjort en snöängel. Fast framåt liksom så. Så hade han skrivit, I have to blame the cold. Ja, utan att säga för mycket. Men, ja. Ja, man kan gå in. Pulukka 10. Ja, det är så sjukt. Så det är... Och vad betyder pulukka? Tjockis 10. Ja, bulle. Pulla. Bulle 10. Bra självdistan. Ja, alltså, såg du den här tecken? Petteri, han har ett ganska sunt... förhållandet i sig själv och kan driva med sig själv. Ja, jättebra. Vi saknar Petter om du lyssnar. Ja. Faktiskt. Ja, det gör vi. Ja. Det gäller ju att fatta det här, liksom. Ja, att han inte bara är en kuf, utan han faktiskt är rolig. Liksom. Ja, han är grym. Han är jätterolig. Ja, shit, jag behöver gärna. Och du gjorde ju en eran den här trio nu med Robban som målvaktstränare, ja. Och Anton går till VSK. Ja, precis. Jag har inte ens hunnit ringa honom. Det är skitdåligt. Har du mässat då? Du har i alla fall sagt grattis. Nej, klart. Jag har inte hunnit. Nej, det har inte jag heller. Men då säger vi det nu om man tittar. Ja, grattis Anton. Jag ska ringa dig. Jag lovar. Men ni gjorde ju en grym resa ihop. Ja, det gjorde vi verkligen. Avslutning. Berätta om den. Vi drog över till London. Jag drog lite trådar. Mm. Och det är alltid när man åker så där så har man förhoppningar. Men det är inte alltid som man tänkt sig. Du var lite nervös, säger Robban inför. Liksom. Ja, du ville ju att det skulle bli en bra resa. Ja, men jag visste inte riktigt. Det är ändå liksom 4 år sedan jag var där och hälsade på. Men vi åkte på torsdagskvällen. Fredagen skulle vi besöka Tottenhams nya träningsanläggning. Och sen lördagen skulle vi gå på derbyt. Arsenal-Tottenham och Fulham-Derby. Och sen söndagen åker hem. Så det var så här, ja men får vi komma till den så länge och sen så skitser resten så, ja men fine. Det var i alla fall men check. Allting vart grymt liksom. Vi fick se A-laget träna och hälsa på tränarna och se allt. Och vad jag förstår, Robban sa att det var tveksamt först om ni skulle komma in på den öppna träningen. Och ja, sen hade de sagt att nu får man med och se målvaktsmomenten. Ja. Och sen hade Pochettino kommit fram eller? Ja, Pochettino sa, ja men det är fine, ni får se hela träningen. Så vi stod ju, ja men som du och jag, så stod ju vi. Och där spelade de kvadde liksom. Mm. Så det är lite sjukt. Jag kan ju inte träffa några av spelarna tyvärr. Men det kan man ju nästa gång. Och sen när ni kom till Craven Cottage så var det gräddfil. Det var gräddfil. Det var Plays Lounge och alltihopa. Ja. Så att, du kände någon gammal målvakt där? Ja, en som jag var tillsammans med där. Spelar i Fulham nu. Så att då fixade han in oss. Mm. Så att, nej, det var grymt roligt. Sjukt inspirerande. Så att, det tog man väl så mycket. Både träffa människor som man inte trodde kom ihåg men som gjorde det. Och tog med sig träningsgrejer och filosofigrejer. Grymt. Mm. Ja, Robban var... Han sa att du var kung fortfarande. Scott Parker hade fixat något, eller? Ja, Scott Parker var ju... jag spelade inte med honom, men jag tränade i A-laget när han var där. Mm. Och han är tränare i U18-laget nu. Så att han visat och snackade lite och... Mm. Ja, men så här, kocken som var där kom och hälsa och alla som jobbar runt omkring och alla sjukgymnaster och ja, men så här, alla som sköter media. Alla är ju egentligen kvar, det är ju egentligen huvudtränarna som har blivit nya, men de hälsade och var glada och så här, så att... I Sverige kollar vi extremt mycket på Premier League, eller många i alla fall. Vad är din relation där? Har du några lag du följer och sådär? Nej, jag har haft kolla mer av spanska ligan, Real Madrid sen liten har varit mitt favoritlag. Så samma sak är det i Finland, att man kollar mycket på Premier League och tyvärr lite mindre på Veikkausliga, alltså den finska ligan. Så det, vad heter det? Veikkausliga. Veikkaus. Är det något företag? Eller? Ja, Veikkaus är det som Svenska Spel ungefär. Just det. Så det är spelmonopol. Men tyvärr lite skymundan, så Premier League är egentligen den största fotbollsligan i Finland som man kollar på också. Jag mötte Junior Klubi när jag var liten. Aha. Ett extremt bra finskt lag i Örebro-cupen. Och jävlar vad de svor alltså. Det var varenda närkamp. De dödade oss fullständigt, både på plan och i tugget. Petteri också, han sprang ju så jag svor hela tiden på träningen. Ja, det var så? Ja, det är nog finskt säkert. Ja, det var en trash-talka typ, eller vad? Nej, men han bara skrek hela tiden. Ingen förstår. Nej, det är ett minne man har. Det kommer man aldrig glömma. Junior Klubi, de var grymma. Men du, Oskar, du också gjorde ett stort val i år. Du förlängde 3 år, va? Mm. Hur känns det nu? Jättebra, fortfarande. Ingenting som jag har funderat över sen det hände 2 gånger, utan det känns jättebra. Mm. Så att, inspirerande och kul. Det blir lite ny kul ändå med Axel och Daniel och ny målvaktstränare. Jimmy kommer tillbaka, får vi leva med den Duracellen. Men, Han kommer i natt, 5:12. Ja. Han var supersugen på att komma och crasha studion. Riktigt säger att han har tatuerat sig också, så att, det får vi se.
av vem var det som sa det? Att, Björnqvist sa det. Han har gjort så här liksom. Ja, det ska bli intressant. Då kommer han ju gå bara över kropp imorgon direkt. Ja, precis. Har du hört om Jimmy Hörberg eller? Jag har hört om honom, men aldrig träffat henne. Man kan inte liksom beskriva det, man måste uppleva honom. Ja. Nej, men så det blir mycket nytt ändå. Så att det är inte så att jag känner att man står i samma fotspår och trampar, utan vi driver det framåt hela tiden. Mm. Hur har det varit, tycker du, i december och vara med och träna? Är det någon skillnad på mot Mariehamn i upplägg och sådär? I upplägg så är det inte så jättestor skillnad egentligen. Nej. Det är ganska mycket, alltså vi börjar också, de börjar i december nu. Och det Mariehamn vi brukar träna med, lite juniorer kommer med och testa oss där och lite kanske testspelare. Så upplägg är det samma, men att sen tycker jag nog det finns det är ändå en viss skillnad i kvalitet förstås och som det ska vara också, att det är högre nivå egentligen på genomsnittet och alla spelare, så det blir högre intensitet och bättre kvalitet på träningarna och bredare trupp, så det går att träna riktigt riktigt bra träningar, så ja, det är en viss skillnad. Och du gjorde du debut i finska landslaget i januari eller? Ja, för ett år sedan. Ja, så du har inte haft några juniorlandskamper? Nej, det har jag varit med om. Var du förvånad när du ringde upp eller? Har du haft liksom, hade du på känn? Nej, jag hade ju varit med igen. Jag hade varit med 3-4 läger tidigare, men inte fått i de här kvalmatcherna, men jag hade aldrig fått spela i dem så det där. Men det gick ju bra för oss. Vi ledde ju ligan då, vi vann ju sen guld också med Mariehamn, så det var ju, jag tyckte jag spelade, hade en jättebra säsong, så det var liksom, jag tyckte jag på det sättet förtjänade en chans att få spela med landslaget. Och sen, det var ju länge innan jag sen fick spela matcher också. Men det har hängt med där ett och ett halvt år nu. Så det var jätteroligt. Albin Granlund har typ aldrig varit bättre, eller? Ja, det hoppas jag. Jag hoppas att det fortsätter. Det har varit ganska stadig sen kurva uppåt. Så jag hoppas att det fortsätter i framtiden också. Och att jag kan fortsätta utvecklas. Och det tror jag att finns det goda möjligheter till nu när jag får spela på en högre nivå också. Mm. Grymt att få sitta här med dig och ha en riktigt god jul. Och tack för att ni kom. Tack själv, Erik. Ses vi... Du drar tillbaka nu, eller? Jag drar tillbaka. Jag har lite... Jag ska flyga och åka fram och tillbaka. Jag ska flytta mina grejer hit från Mariehamn. Så ska jag med landslaget. Så, ja, det blir mycket resande. Mm, jag förstår. Jag är hemma. Bra. Okay. Var är det nu? Är journalisterna nu, eller? Ja. Jo, nu är det Elena och Therese. Riktigt fint. Nu ska vi summera. Ja, tack. Tack. Tröjan. Ogge. Vi har den här. Den kommer ligga här under kvällen. Ogge glömde den nu. Lycka till. Tack så mycket. Tja. Vad grymt. Hej. Jo, det är klart att få. Jag bara känner mig lite så här. Ska vi se om ni är lika vassa att ta på er som Oscar och... Det här är ju som du var det. Ja, jag tänker det. Sådana som de har hos svenska fans har såna här. Har de där? Ni kanske också har såna. Oh. Vad kul! När kom ni? Har ni varit länge? Jag kom ganska tidigt för att jag var ju sådär att det var ingen idé för mig att åka hem emellan. Jag hamnade precis i ett sånt litet glapp. Ja. Mm. Sitter den rätt nu eller? Ja, det ser jättebra. Det känns verkligen inte bra. Det här är ju proffs. Vad kul. Kolla här. Du vet att vi är i sändning nu, Elena. Ja, men det är... Jag skäms inte. Det spelar ingen roll. Nej. Ja, den är fan lite konstig den här. Ända? Men den sitter lite sådär. Den sitter lite högt. Men Oscar har större huvud än jag, verkar det som. Han hade ju dessutom en Peaky Blinders keps på sig. Ja, vilken jävla keps. Den var fin. När började han med den hans looken? Hans bror hade köpt den på Törnqvist hattar. Det är ju underbart att det finns en legit hattaffär fortfarande i Örebro. Den är fin. Har du koll på den? Eller? Nej, jag har faktiskt inte det. Den ligger bredvid East West. Ja, och jag köpte min studentmössa där. Gjorde jag. Tror jag. Man kunde beställa studentmössor där. Ja, det där. Kan jag också ha gjort. Det är inte omöjligt. Exakt. Ja, det gjorde inte jag. Karolinska. Elena har ju varit här tidigare. Du ser, hon bara sitter och tar över direkt. Vill du leda? Du kan få den här. Slut. Jag ser fram emot att bara få vara tillbaka lutad och inte behöva ha det här kontrollbehovet som jag alltid har annars. Mm. Men det är många Örebro som känner igen dig. Det är många som känner igen dig också förstås. Therese, kan inte du berätta lite? Du har ju rötterna i Örebro. Jag är härifrån. Flyttade härifrån för 4 år sedan för att plugga. Och sen så har jag
flyttat till Stockholm nu för att jobba helt enkelt. Mm. Men jag är från Örebro i grunden. Mm. Mm. Och du jobbar också på ena tidigare? En kort period eller? Ja, det var typ 7 månader tror jag totalt. Jag började med någon så här kort praktik. Det var första praktiken jag hade när jag pluggade. Då. Mm. Så började med någon sån kort praktik och sen vart jag kvar lite på först ett sommarvick och sen så vart jag kvar lite sådär extra inhopp i resten av året. Så jag var maj till december 2015 tror jag. Har du tampats med Henrik Brand och Lasse Lidström? Ja. Så att det var liksom den tuffa skolan rakt direkt sådär. Vem skulle säga var stjärnan innan Elena kom in och tog över? På ena? Jag? Nej, jag ska. Ja. Kan nog mycket väl. Bra svar. Vad fan menar du? Nej, men det är väl Fiedler. Det är ju du och han som håller igång fortfarande. Det är väl det. Ja. Ska jag nog säga ändå. Mm. Vad har du för relation till ÖSK? Ja, men den enda relation jag har till ÖSK är väl egentligen att jag är från Örebro. Jag har ju inte, min pappa håller på ÖSK. Mm. Och min yngsta lillebror är sådär också. Men jag har aldrig riktigt... Du har inte klickat? Jag gjorde inte riktigt det. Du är väl forward mer? Ja, exakt. Ja. Mm. Ja, det är ju forward som jag... Är du västerbarn eller? Mm, Vivalla. Vivalla. Mm. Så jag började, när jag själv började spela fotboll. På den tiden så hade ju forward flickverksamhet. Mm. Så då började jag ju spela i forward. Men jag hade då bara... har de inte det? Nej, inte idag. De la ner, jag vet inte om de har haft någon period efter att de la ner. Men när jag började så vi hann spela kanske, eller vi, jag, i det här laget jag spelade, han spelade i något år eller så innan de la ner och sen så vart det. Men brorsan spelade ju i forward och sen vart det mycket sådär att man typ hängde på hans matcher och så vart det med sig den klubben som pappa tog med en till Ravallen. Men man ville inte riktigt. Så att, det blev tyvärr inte så. Har du hittat någon annan svensk klubb eller? Det får man inte säga som journalist kanske. Får man det? Jo, det tycker jag att man får. Ja, nej, men det beror kanske lite på vad man håller på och vad man jobbar med. Men du håller på Milan? Eller? Ja, precis. Ja. Så att svensk klubb är ju bara forward. Mm. Och jag hade ju, när jag fortfarande bodde i Örebro så hade jag ju årskort och sådär på Trängen. Men det blir ju svårare att hålla koll nu. Så det blir mer ÖSK man håller koll på nu. Mm. Men annars är det bara Milan som jag håller på i Italien. Mm. Inget annat lag. Då måste jag ju fråga... Måste du det? Jag tänker ju att det finns lite likhet, för jag följer det på Twitter. Det kommer ju en del, ja, det liksom. Det är en del lidande liksom. Och det är ju som ÖSK-supporter också. Ja. Liksom. Kan du gotta det lite där? I mitt eget lidande menar du, eller i någon annans? Nej, men just det supportskapet, att det växer sig starkare. Att det blir liksom en... jag kan tänka mig, det frodas ju inte jättemycket nya Milan-supportrar just nu. Nej. Det var ganska många som höll på dem på 80- och 90-talet. Du vet. Ja, precis. Förstår du resonemanget? Ja, jag förstår absolut vad du menar. Och det blir ju alltid sådär när man pratar med yngre. Jag har en lillebror till exempel som är 12. Och en lilla syster som är 6 år. Hon har väl inte börjat intressera sig för fotboll än. Men vi ska lösa den biten. Men det är ju mer så här, han är mer såhär, de har inga bra spelare. Alltså, vad håller du på dem för? Och det är så är det ju när man pratar med yngre människor framförallt. Som knappt ens vet vad det är för skit liksom. Men, och det kanske är bra för dem, men det är klart att det, på så sätt så blir det ju starkare så fort man liksom märker att folk inte har koll, då blir det så här, liksom. Mm. Men och sen så, jag vet inte om det har att göra med att det går dåligt, men det, på något vis, och många säger ju att när man börjar jobba som journalist att man tappar supporterskapet mer och mer, men för mig har det ju snarare bara blivit ännu starkare hela tiden. Jag vet inte vad det beror på, men det kan ju ha något att göra med att det går så dåligt att man liksom, då blir det ännu svårare att liksom släppa det på något vis. Då är man ju mer in it hela tiden. Liksom. Mm. Mm. Elena, du har gjort motsatt resa från Stockholm och hit. Mm. Stämmer. Hur känns det med facit hand? Var det här? Facit på hand, underbart. Jag var ju så fruktansvärt trött på Stockholm, vet du. När jag flyttade tillbaka. Så att det känns fantastiskt. Mm. Mm. Hur tycker du året med ÖSK har varit från sidan? Året med ÖSK, det har ju varit ojämnt. Något så jävligt ojämnt. Mm. Som vanligt. Varit. Ja, men det är väl liksom, har väl blivit lite ÖSKs signum tyvärr. Ja, senaste åren har det varit lite halva säsonger. Liksom. Ja, men kanske framförallt lite mer i år. För nu i år så har det varit så himla många som har hört av sig till mig och sagt att liksom, vi måste sitta ner och prata om ÖSK någon dag. För jag förstår mig inte på dem. Mm. Alltså andra journalister liksom. Mm. Så att det verkar ha varit som allas gåta i år har varit. Och vad är er journalistiska analys av den ojämnheten då?
Nej, men ojämnheten, alltså så här är det ju liksom att det här hänger lite kopplat till Alexander och att han har försvunnit. Liksom att man har tidigare, tack vare att ni har haft Alexander, så har ni kunnat göra vissa värvningar som har varit fruktansvärt bra. Mm. För man vet ju att många av dem har kommit tack vare honom, tack vare att han har gett den här klubben en dragningskraft. Liksom. Mm. Och då är det ju de allra bästa. Astrid, Råp, Nahir. Alltså verkligen topplagret av de som har varit här senaste åren. Så att den här ojämnheten som liksom, det som är nu lite grann. När man inte har Axén längre. Då har man heller inte möjligheten att göra värvningar av den kalibern. Mm. Tror inte jag. Mm. Och det är inte ett underbetyg till en klubb på något sätt. För att det finns inte så många sådana figurer i fotbollssverige överlag. Det är väl Axén, Bosse kanske, Bosse Andersson, ja. Någon mer tränare liksom som spelare kan känna att så här, hit vill jag komma för att då får jag jobba med den här människan. Precis. Och det skulle vara häftigt att få göra någon gång. Men, och det kan man inte göra så mycket åt. Det man kan göra någonting åt däremot, det är ju att när man inte kan göra supervärvningarna längre, då får man ju sluta göra idiotvärvningarna. Liksom, alltså, förstår du vad jag menar? Liksom att jag förstår inte. Du förstår inte, okej. Okay. Om du inte kan värva Astrid längre, då får du inte värva Damien Plessis längre. Förstår du vad jag menar då? Liksom? Jag förstår. Ja, jag ville bara låtsas lite. Ja, så. Mm. Men det var inte tydligare. Jämna ut det lite grann. Liksom. Mm. Mm. Men vad är bilden av ÖSK, skulle du säga, uppe i Stockholm? De flesta, det jag upplever är att folk bryr sig inte alls. Alltså det är väldigt mycket så här, nej men det är ju så här, men ÖSK skapar ju ingen, ÖSK väcker inte så mycket reaktioner hos folk, så som alltså om man kollar då Stockholmsklubbarna och deras supportrar som har sina olika liksom rivaliteter till höger och vänster och allt sånt där. Men och ÖSK är en ganska så här, det är också för att Örebro är en så här en ganska så här, halv, alltså det är en liten storstad, eller vad man ska säga, en stor liten stad, jag vet inte hur man ska uttrycka det, men och därför så hamnar väl liksom laget också lite så här att man bryr sig inte riktigt. Men det är en snäll klubb liksom. Ja, men precis, det finns liksom det inget ont människor i ÖSK på något hatar ÖSK alltså, så. Nej, men precis. Verkligen. Det är ju du och din bror. Jag hatar absolut inte ÖSK. Kan du inte sitta här och säga? Ja, det kan jag television. Ja, det kan jag visst. Du gjorde, men din bror är ju på oss. Min bror är ju galen. Ja, han är ju van. Ja. Men det är kul. Det är lite han vet inte om att jag är här nu. Det har jag sett på Twitter, garanterat. Tror du det? Ja, det är klart. Ja. Men det är ju en sån konstig grej av mig. Alltså jag, som sagt, jag håller ju inte på ÖSK på något sätt. Jag har ju liksom aldrig gjort det, fast jag har varit på mycket matcher och så när jag var yngre, men av någon anledning så har jag ju alltid ogillat Degerfors. Och det, jag fattar inte varför. Varför då? Nej, men jag vet inte. Det har bara följt med typ ändå. Det kommer från brorsan och farsan. Ja, exakt. Det måste vara något sånt. Det har bara varit så här. Alltså, det väcker ju inga känslor hos mig idag, men det var mer så när man bodde här. Och så här alltså, de sista åren innan jag flyttade så gick jag också en del på matcher och så, för att det är sånt man gör. Men det känns som att du är här i ditt jobb så här rätt mycket, eller? Tänker du inte så här, ja men Örebro är lite gött, men det kanske är för att hem liksom. Ja, men absolut. Och sen gillar jag att jobba på Bern också. Mm. Så jag tycker det är en av de trevligaste arenorna att komma till och jobba på. Mm. Så att när det liksom ligger så att det passar mig bra att åka, så tar jag gärna dem. Och är det någon som vill byta någon match, för chefen lägger ut liksom matcher på folk, och sen så är det någon som vill byta någon match, så tackar jag ju liksom aldrig nej om det är ÖSK man får. För det är ju dels är det skönt att komma hem, och dels så är det så här, men det är gött att jobba här liksom. Mm. Det är trevligt att komma hit. Det är särskilt nu när det finns korv med bröd. Ja, eller hur? Alltså, det här är det bästa ÖSK någonsin har gjort. Missförståndet i hela Allsvenskan, att det ska vara massa fin och fancy schmans fika och att det ska vara en stor grej av det hela. Liksom. Ni har ju förstått vad det är som gäller. På fotboll, då äter man korv. Ja. Punkt slut. Det är bra. Mm. Jag tänker att vi ska prata lite silly season. Oj. Det smattrar ju till idag ju. Hade inte AIK värvat Robert Lundström, eller? Jo, gamla giffaren, va? Ja. Ja, precis. Paulinho. Här i lagen i alla fall. Exakt. Kan man göra ju Hammarby la ju något jävla pissbud på honom i somras gjorde de. Mm. Som Häcken tackar nej till. Sen har ju hans agent varit ute och kört ett riktigt pissbud. Vet du vad det är typ, eller? Nej, men jag vet att det var inte ens värt att prata vidare om. Det var liksom det var ovärdigt så. Mm. Det var ingen diskussion. Kan man göra någon form av, nej det går svårt att sammanfatta nu, men är det något lag som ni tycker ser bra värmning liksom? Men alltså Malmö fortsätter ju på det. Alltså Malmö har ju blivit ett litet så här. Stoppa pressarna. Cykla från Mellringe för tröjan. Va?
Är det sant? Jäklar. Vad händer? Shit, vad stort. Det kommer en som cyklar ni hit. Ni kuppar sändningen. Det är Isak, va? Isak Kjellgren är här och har cyklat från Mellringen för att hämta Oscar. Hej, hej, Elena. Trevlig. Tjena, hej. Tres. Vad är det som händer? Nej, men vi skickar ut lite grejer så jävlar, får folk komma och hämta det. Ah, ja, ja. Så vi hade några som sprang hit förut och hämtade... Jag kommer inte ihåg. Det var med Daje och Hagges tröja. Jaha, vad coolt. Ja, så vi har lite sånt shoutout. Så då kom de hit för att hänga i green room. Häftigt. Lite kul. Coolt. Ja, ja, det var ju några här ute som kom hit. De hade med sig Fireball. Ja, men det är säkert de. Ja, det var nog de, ja. Det, ja, det var inte gott. Simons Fireball. Det är väldigt gott. Ja, det är det faktiskt. Tog du lite sånt innan? Nej, nej, absolut inte. Nej, men det jag ska säga om Malmö. Jag tycker att Malmö gör ju... Malmö fortsätter ju vara lite av ett så här Sveriges Juventus också med Binako och allt där, att man liksom, man värvar ju bort sina konkurrenter lite grann och att man kollar på både etablerade spelare men framförallt också kanske de här lite yngre talangerna i de andra klubbarna, vilka kan bli riktigt bra, men då plockar vi in dem och förlänger våra viktigaste kontrakt och så här, så att jag tycker ju att alltså Malmö ser ju riktigt ruggiga ut. Fortfarande. Annars har man ju pratat om AIK som en ganska... AIK som är den här ständiga utmanaren lite grann. När man sitter som håller på att implodera nu dessa dagar. Det. Oh, wow. Men några som alltid har bra sportcheferi är ju Elfsborg. Och de kommer ju värva... Antingen, de ska ju värva en mittback. Antingen ska de värva Marcus Danielsson. Just det. Från Sundsvall eller André Kalisir från Jönköping Södra. Oavsett vilken just de tar så är det väldigt bra. Det verkar vara en ekonomisk fråga där. Vem är bäst av de två? Alltså Danielsson skulle jag väl säga är snäppet bättre. Men så som jag har förstått det så är han inte så mycket bättre sett till hur mycket mer han kostar. Om du förstår vad jag menar. Exakt, liksom alltså exakt. Du får betala för lite mer än du får med honom. Kalisir är fortfarande bra. Och du betalar... exakt där du får också. Så har jag förstått situationen. Så. Och det är så det som är ganska viktigt för många av de klubbarna som inte har jättemycket pengar, så är det viktigt att jobba på det sättet. På tal om så här idiotvärvningar, att man inte bara kastar ut pengar till höger och vänster, utan att man liksom värvar lite smartare, både sportsligt och ekonomiskt. Vad säger ni om Östersunds äventyr då? Vilket äventyr? Europa-äventyret eller äventyret? Hela säsongen. Hela klubben som väsen. Eller? Ja, precis. Nej, men det går ju inte att sticka under stol med att det är, liksom, att det är fantastiskt det de har gjort. Alltså rent sportsligt det de har lyckats med. Och att de har tagit sig vidare och bara liksom... Att de nu ska spela en 16-delsfinal där, va? I Europa League. Mot Arsenal. Ja, exakt. Alltså, det är ju också så här... Det är ju coolt, är det ju. Men sen så kan jag förstå de här, alltså att det sitter supportrar, framförallt om man följer Twitter ganska mycket och så här, som bara spyr på att höra oss journalister liksom skriva krönikor om det här fantastiska laget och allt fantastiskt de gör och allt så här. Men det går ju inte att sticka under stol med att de verkligen har lyckats rent sportsligt. Och att de verkligen har varit en väldigt framgångsrik, alltså nykomling i Allsvenskan sedan de kom, och det de har gjort, och att de verkligen har, för det är det som är så viktigt när man kommer upp i Allsvenskan och man ska prata nykomlingar, att man verkligen står fast vid sin egen idé, att man inte försöker så här, nu är vi en allsvensk klubb och nu ska vi göra någonting helt nytt här, utan att det är viktigt att man fortsätter på sina egna idéer, och det har de ju verkligen gjort. Har du intervjuat Daniel Kindberg? Jag har faktiskt aldrig gjort det. Nej. Har du det? Jag har nog aldrig intervjuat honom, men däremot så har ju han och jag varit oense om saker och ting. Är det en... Vill du berätta om det här? Nej, det är inget konstigt. Det var i samma veva som den här matchen de spelade mot Jönköping som blev avbruten där. Ja, borta matchen. Någon som sprang in där, ja precis. Och då när det händer sådana saker så får ju klubbarna lämna in yrkanden på till disciplinnämnden. Liksom så här ser vi på situationen, så här tycker vi, det här tycker vi ska hända. Och de hade ju lagt ut allt det där på sin hemsida, liksom vad de tyckte. Hänvisade till ett regelverk som... liksom inte går att tolka på något annat sätt än att de tycker att de själva ska få segern med 3-0. Och det var ju, för det var ju det som var diskussionen, vilket regelverk ska det hänvisas till när det handlade om
alltså, för det var inte tydligt att han var supporter till ett av lagen. Mm. Alltså, det var, ja, den ansvarsfrågan var liksom uppe i luften. Så. Mm. Ja, i alla fall. Det var glasklart vad de yrkade på. De skulle vinna med 3-0. Så. Vilket jag då sa i något webb-tv-program. Ja, ja, ja. Och då kom det ju ett mejl för det första från Daniel Kinberg där han kallar mig för exceptionellt okunnig. Och mycket är jag, men jag är fan inte exceptionellt okunnig. Det har jag funderat på att lägga in i min Twitter-bio till och med. Mm. Ja, sen, vad var det mer? Jo, så sa han ju i Aftonbladet dessutom att det har vi inte alls yrkat på. Bara blåneka. Och det står klart och tydligt i ett yrkande som de har lagt ut på sin egen hemsida. Mm. Så det var ju lite intressant. Mm. Men det var ju bara det. Mm. Mm. Ja, nu räcker det med Östersund. Nu har vi fått in en fråga. Ja. Många undrar vad Elena tycker inför försäsongsderbyt. Känslorna. Ja, just det. Försäsongsderbyt, just det. Mm. I februari. Det är, jag tycker både och faktiskt. På ett sätt så tycker jag inte att Degerfors och Örebro ska spela derbyn mot varandra för att man vattnar ur. Alltså jag vill att det... Mats Degerfors och ÖSK, då vill jag att det ska betyda någonting. Mm. Alltså det måste få kännas på båda sidorna. Och det blir ju lätt att man hamnar i att det blir träningsmatcher eftersom att vi liksom, det är sällan samma tävling som de här lagen deltar i, så att säga då. Men det har ju varit en del tillfällen. Jo, men det har varit. Det är och inte det, så många år sedan nu. Nej, 2013 var det, va? Mm. Precis. Nej, men så, alltså, det ska bli kul. Men det är också jag tycker att det är tråkigt när de här två lagen möts och det egentligen inte betyder någonting. Mm. Sen har jag också tagit ledigt den dagen, faktiskt. Vad innebär, att jag ska kunna gå vad innebär privat det? Vad gör man då? Eller vad gör du då när du är ledig? Om jag är ledig. Och det får spela, ja. Vad är det för ritualer? Är det kurv då? Liksom? Då är det kurv. Ja, då är det kurv. Och kaffe i en sån pappmugg. Vi har bestämt, alltså jag och min lillebror, vi har bestämt redan nu. Vi ska gå till kungen här borta och ta en bärs och en pizza innan och sen blir det match. Det är ju ÖSK-hak, vet du. Det är inte ÖSK-hak. Kungen, jo. Nej, det är typ det absolut största ÖSK-haket. Alltså där sitter ju, har ju supportklubben Svampen suttit sen. Sitter Ultras Nikolaj, sitter de där? Ibland är de där. Har du hört, de hade invändningar mot... den här kvällen? Mm, du har hört det. Jag vet om det. Har ni tagit upp det? Nej, vi har inte tagit upp det här. Vi kanske kommer göra det nästa kväll. Det borde ni göra. Ja, det borde ni verkligen göra. Borde ni definitivt. Ja, ni som journalister vill ju att vi gör det. Ja, absolut. Ja, men det är spänning kring det. Hur ser du på... Hur jag ser på det? Ja. Nej, men det finns en anledning till att vi bjuder hit Kalle. Liksom. Mm. Både i min person, för att jag vet vem Kalle är väldigt väl. Mm. Jag följde ju den resan ganska tydligt. Jag satt i hans bil när han berättade att Norrköping har tagit av sig lite sådär. Mm. Nej, men jag tycker han är en fantastisk liksom, spelare, person och har gjort extremt mycket bra för ÖSK. Mm. Sen så förstår jag att det driver upp känslor. Mm. Sen han är en sjuk tävlingsmänniska. Vi har spelat väldigt mycket padden nu under december. Han är ju... Är det på mackans padden? Man rör ju inte. Kör, alltså, man respekterar tystnaden efter matchen. Liksom. Jag förstår. Kör ni på mackan Erikssons paddelcenter? Ja, men jag respekterar också att det driver upp sjukt starka känslor när det är en Örebro-profil som har gjort så mycket bra. Som har en egen ramsa och sådär. Så att, nej, men jag har så stor respekt för bägge läger. Mm. Så länge man uttrycker sig på en rimlig nivå. Men det är klart det svider. Mm. Han vann skytteligan. Ja, men det kom som en ändå. När jag hade inte sett det förrän Elena visade det nyss. Och det kom ändå som en. Jag hade inte uppfattat att man var så sur som man var. Nej, men jag skulle ändå säga att de var så arga just då. Men det hänger ju kvar tydligen. Ja, precis. Och jag tror att men jag ser vilka som har likat. Det var väl 25 tidigare idag. Och jag känner ju, jag är ju Facebook-vän med alla de 25. Mm. Liksom. Så det är klart att de representerar en grupp som har rätt så mycket lika åsikter. Sen så tror jag det finns extremt många ÖSK-are som bara unnar Kalle framgång. Liksom. Mm. Så att, nej, men jag är jätteglad att de är här. Alltså två örebroare som är landslagsuttagna och är här hemma. Ja, liksom, rör sig här. Det är klart att de ska vara med här, tycker jag. Absolut. Mm. Ska vi runda av med det här? Har han blåst i tutan? Han blåste för jättelänge sedan. Mm. Ja. Kan vi köra på tills han blåser igen? Ja, jag kan inte göra det. Men det var kul, Therese. Ja, kul att du fick komma hit. Ja, kul att träffas. Ja, kul att träffas. Ja. Händer ju så sällan. Hänger ni kvar, eller? Jag kan hänga kvar en stund. Ja. Vi ses om en stund då. Ja, det gör vi. Ska vi gå? Ja, nu går vi. Ja, om ni vill. Vi har bara två mikrofon. Ja, vi ses sen då. Ja, det gör vi. Hej då. Det är två kvar. Ja, där är det.
Vad kul. De står och tittar här i kontrollrummet på mig. Ja, men det är lite spänning i det här samtalet. Jag var lite att funderade hur hanterar vi Kalle Holmberg? Nu har ju våra journalister hanterat det redan. Det är ju guld. Jag har ju öppnat en plopp här också. Ploppen är den överlägset mest populära chokladen på ÖSK-kontoret under december. Bland alla. Speciellt Magnus Sköldmark. Och Helena. Nu tror jag att det kommer komma två dressade. Kolla här. Viktigt. Du är inte igång väl? Jag trodde det skulle komma så här i kavaj. Och det är lite skönt. Du, vill ha hjälp med den eller? Nej, jag tror det går. Kula. Kung. Tjena, du är inte igång. Fan, vad kul att se dig. Ska jag hjälpa er? På vänster sida eller höger? Ja, det spelar ingen roll. Du har vänster sida. Jag kommer hjälpa er. Nej, det är lugnt. Jag behöver röra på mig. Sitt still den där. Ja, men det är ju som vanligt då. Att jag sitter still? Ja. Det är som på paddelplan. Då står du still. Står rätt bara. Du, Kalle, jag rör. Ska du göra något på den här? Ja, men jag tänkte kunna köra om ni ville. Ja. Har han har så mycket skor, vet du. Jo, de här, det är ingen som vill ha de här. Men de är gamla pulmar. Ja, men stopp här, sen L-kameran. Det är jag som inte har gjort något med dem, faktiskt. Ja, visst, det är ingen som har budat på dem. Men det är iskall. Rollo. Vi pratar om dig, Kalle. Om mig? Ja. Journalisterna hade ju sett lite kommentarer, så vi var tvungna att gå in och känna. Så det har vi utarbetat nu, så det behöver du inte... Det är bra. Vi gör så här. Först och främst välkomna hit. Tack. Superkul. Tack. Vi har två par dojer från Rinne. De här är ju från ÖSK-tiden. De är sån eldkvarnbrand, tror jag. De har stått på mitt kontor. Så det, jag tänker att det är mina, men vi skänker bort dem. Först den hit. Det kommer ju folk. Har ni sett det, eller? Ja. Va? Någon som hade cyklar från Mellinge. Ja, han är klass. Isak Källgren. Mm. Ja, det ska han ha cred för. Och sen har det kommit ett här då. Det här får vi inte göra reklam för märket. Nej, men det... Det är ju fotbollsskor från Danmark, kan man säga. Eller Belgien, faktiskt. Belgien. Mm. Hade du med något? Nej, jag har inte lika bra lön som du, det vet vi. Jag är ideell fotbollsspelare. Hur mycket skiljer det i lön? Ja. Du behöver inte säga hur mycket skiljer det. Ja, skiljer ingenting. Det skiljer nog några tusen, det gör det. Några tusen? Det låter som att det skiljer 2000. Nej. Nej, det är väl en... Skiljer 50? Ja, det gör det. Det tror jag. Skiljer det 100? Men danskan står ganska högt nu, så jag ska inte hålla på och snacka. Du är inte igång! Du är inte igång, Jack! Nej, väl, du flummar lite mycket nu, känner jag. Ja, förlåt, jag ska inte... Oh, hur ska jag ta mig igenom det? Du har suttit här sedan 8. Ja, det har jag faktiskt gjort. Men det är inte så länge. Nej. Alltså, för mig är det självklart att bjuda hit er. Det vet ni om. Ni tycker ni är grymma profiler och ni har rötterna i stan och gjort jättemycket liksom för vår klubb. Så jag är tacksam att ni är här. Om vi börjar med hur det är att komma hem till Örebro. Börja med dig, Kalle. Du har du pojkrummet kvar borta i Rinninge, eller? Ja, men absolut. Det har man väl. Såklart. Jättekul att komma hem. Ja. Och hälsa på alla nära och kära. Och gamla kompisar som förr, såklart. Mm. Och hänga med dem. Och ja, spendera tid med familjen, såklart. Mm. Och ni har fått tillskott. Ja, precis. En liten kille på 2 månader drygt. Som heter Elis. Elis, precis. Lite annorlunda namn. Är det ett släktnamn eller? Nej, inte vad jag vet. Nej. Jag heter faktiskt Elis i andra namn. Men... Då är det ett släktnamn. Då finns det i dig, kan man säga. Mm. Jacke, resa från Laxå till Örebro till Belgien och så vidare till Danmark. Ja. Hur mycket danska pratar du nu? Jag pratar ingen danska alls. Nu gör du. De får faktiskt lära sig svenska. Alltså. Så här. Nej, men vi kör svenska och danska. Förstår de inte så får man bryta in med engelska. Mm. Men vi försöker ändå hålla oss till våra modersmål. Mm. Kalle har ju familjen i Rynninge och liksom de är kvar här. Vart tar du vägen när du kommer hem hit? Nej, men det blir Örebro. Ja. Men vart bor du? Vart är familjen här i stan? Tjejens, vi sover hos tjejens familj. Ja. De har två rum så tomma för alla har flyttat ur. Så att, det är där man övernattar. Mm.
Vad har du för känslor då när du kommer hem? Nej, men det är alltså jätteskönt. Det är inte varje dag man får komma hem och så här mycket tid. Vanligtvis är det att man bara kommer hem under typ landslagsuppehåll eller någonting. Då har du fredag, lördag eller lördag, söndag på dig och hittar på saker, och då är det lite mer fullspäckat schema. Mm. Nu kommer man hem och det är inte lika stressigt, och man kan bara komma tillbaka till den vanliga vardagen som man hade för ett par år sedan. Mm. Du kom ju från en både och tid skulle jag säga, Gent. Du hade ju första tröjan ett tag och spelade Europa League och var med i viktiga matcher och sådär. Sen värvade de någon sjuk kroat typ, eller? Mm. För mycket pengar. Ja. Var det, kände du direkt liksom att det här klubben har bestämt sig för att det är han de kommer satsa på, eller vad var känslan? Ja, det gjorde jag väl. Alltså jag hade hört talas om, alltså det gick jättebra. Jag spelade första 4-5 månaderna. Mm. Som du sa, i viktiga matcher också, så det var inte så att liksom man bara spelade de här, nu möter någon bottengäng på hemmaplan liksom och cupspela så, utan det var de stora matcherna, och fick faktiskt reda på det definitivt av Jenny, min flickvän då, som läste i medierna att de hade värvat en kroatisk målvakt. Alltså. Hur är det i Danmark då? Trivs du? Trivs jättebra i Danmark. Mm. Och där är du har startat en match eller? Ja, jag har startat varje match. Mm. Vi mötte er i Atlantic Cup. Ja. Mm. Jonis frälste. Ja, just det var den matchen. Vi var ganska tillbaka där. Vi gjorde ganska bra match. Ihåg, jag såg faktiskt inte matchen. Mm. Du, om Kalla får tillökning så har ju du en stor dag så fram emot i, vad är det, juni eller? Ja. Mm. Berätta. Ja, då ska man gifta sig. Då ska vi. Fan, har jag gett sig in på. Nej, det är planering som pågår för fullt. Det är väl Jenny som drar det stora lasset där. Så att, ja, det blir en intressant dag. Mm. Du känner ju Jacke rätt bra. Det kommer bli, blir det pompast åt eller? Det tror jag. Det kommer nog bli en bra, både bra, ett bra bröllop och en bra fest, det tror jag. Mm. Ja, definitivt en bra fest. Vem är bäst man? Jag är faktiskt bäst. Ja, så vi får se vad man hittar på. Hur mycket har du börjat planera? Inte jättemycket. Ja, men jag faktiskt ska tillägga, vi har en kille till som är bäst man. Som också Filip, är, eller? Filip. Ja, ja, han är ju tung. Ja, absolut. Så det är ett bra gäng. Ja, vad kul. Men du då? Barn men inga giftermål. Så gör man inte i kyrkan, Kalle, vet du? Nej, jag vet. Men det gick lite snabbare än vad vi vet. det gick snabbt för dig? Ja, det gjorde det. Men vi får se. Du, din första hela säsong i Norrköping, och det blev 14 mål, va? Ja, precis. Mm. Det räckte ju rätt så långt i skytteligatoppen. Ja, absolut. Det gjorde det. Kanske inte överdrivet mycket mål sedan tidigare år. Jag tror att KVV landade på över 20. Så det är klart att i det stora hela så jättebra säsong för min egen del. Mm. Lite mindre för laget, men annars en stabil säsong. Hur länge har du vetat, har du vetat att du är en allsvensk skyttekung i dig? Eller är du förvånad själv över hur långt du har kommit? Ja, men lite både och faktiskt. När man direkt efter matchen så fick man reda på att man hade vunnit skytteligan, och just då, där och då tyckte man inte att det var jättestort sådär, men sen när man fick lite meddelande och sms att nu är du i historieböckerna, så då blir det väl, då tänker man efter lite, det är klart att det är roligt. Mm. Men har du någon gång tvivlat på din talang och där du har i dig liksom? Hur mycket? Nej, men det skulle jag inte säga faktiskt. Jag vet att jag har mycket boll i mig sedan tidigare, och på så sätt så har det väl tagit mig ganska långt, och jag tränar mycket för det. Mm. Inte bara fotboll utan även en del styrka, såklart, så det väger in dem. Mm. De frågar här ute, Therese och Elena, de hade läst kommentarerna. Det är en hel del supportrar som det rev ju upp starka känslor när du gick till Norrköping, och sen dessutom att du gör mål på oss, och visar ju att du är nöjd över det, såklart. Du är en extrem tävlingsmänniska, men där i ögonblicket när du skårar, vart befinner man sig då? Tänker man efter eller? Det är klart att man tänker efter, såklart. Nu var det en sån här, en liten speciell match. Komma hem hit och spela mot det gamla laget, såklart. Mm. Sen hade precis Ivan gått bort. Mm.
Så jag hade tänkt att göra någonting för han, men så hade jag ju en tröja på uppvärmningen för han, som alla ÖSK hade. Så precis när jag gjorde mål så var jag bara glad för mitt lags skull, att vi lyckades göra mål 1-1, såklart. Mm. Sen var det egentligen ingen mer med det, faktiskt. Vad tänker du kring ÖSK sådär då? Har det här påverkat dig liksom? Efter, eller är det... Nej, egentligen inte, tycker jag. Alla får tycka vad de vill, och att om de är besvikna att jag gick dit och att jag inte var kvar här, men det är liksom, det är mitt beslut, och jag har utvecklats enormt mycket, att jag fick flytta hemifrån och flytta från en annan stad och gjort det ganska bra. Men när du ser klubbmärket liksom, finns det någon viss... Örebro kommer alltid vara hemma för mig. Så är det. Sen har jag absolut ingenting emot ÖSK. Nej. Och jag tror inte de har någonting emot mig heller som klubb. Det har vi inte. Nej. Eller jag har inte. Nej, exakt. Så nej, men det är inga hard feelings. Mm. Jag känner bara att jag ville ta upp det. Mest för att det har varit lite reaktioner så där. Absolut. Det är du som triggar henne. Är jag som triggar henne? Jag tror det. Nej. Jag har ju blivit mjukis. Januari-turnén. Den måste ju... Får ni välja själva när ni delar rum? Eller kommer Janne säga att de här bor ihop? Eller? Hur funkar det? Vi håller på att rodda lite. Det spelar inte så stor roll vilka som hamnar. Alltså, kommer jag i samma rum som någon annan, då är det bara att man kör ett byte. Det kommer ni styra. Det får vi styra. Det går ju inte annars. Det där. Kalle, du har varit med innan i januari till mig, va? Ja. Men vad har du för... Du har juniorlands... Ja, en del juniorlandskamper, och sen har vi en faktiskt U21 tillsammans. Sista du gjorde var tillsammans. U21. Då gjorde man en riktig blunder. Ja, det var enda gången jag gjort det. När är det här? Träningslandskamp 2012? 11? I Tjeckien, mot Tjeckien. Ja, var det så länge sedan? Mm. Men det här är första riktiga A-uttaget? Ja, absolut. Så är det ju. Så är det klart. Det är speciellt, men det är framförallt roligt. Jo, jag tror det. Det var det året som när jag spelade BK Forward som vi kallade till Falkenberg. Okay. Ja, kanske det var. Mot Falkenberg. Det var länge sedan. Hur, ni är riktiga snappare, snapchattare? Han, inte jag. Du har ju snapp också. Jo, det kommer ju, du skickar väldigt mycket på din hund. Var det ett hån eller? Nej. Nej, men du gör kan ta bort det om du vill. Vad en rolig hund. Nej, jag tror det. Ja, man får ju mycket på hund. Det måste vara absolut. Ja, och ganska många på rad sen när hunden har show. Man måste ju få med om man gör något roligt. Ja, liksom. Ja, absolut. Man ska bara veta att Jakob, han är fruktansvärt dålig på att svara på allt. På liksom telefonen. Ja. Det går inte att få tag i han ibland. Det går, han skjuter bara i det. Och du är precis tvärtom ju. Ja. Ja, det är helt sjukt. Alltså, du är blixt. Ja, men alltså, han är Mr. iPhone. Har man en telefon och någon vill få tag i en, då känner jag så här. Då måste man ju svara. Men ibland är det inte rätt så skönt att bara lägga ifrån sig den ibland. Vad händer om man tar, alltså, om du tappar bort din mobil, då blir du stressad eller? Nej. Jag var utan den idag. 2 timmar när vi var på Prison Island. Har du 2 timmar? Var du där idag? Ja. Hur var det? Det var intressant. Det var intressant. Alltså, kom vi loss nu, Jack? Jo, men det var intressant. Jag hade inga förväntningar. Jag trodde det skulle vara något dagis typ, för det var det jag hade hört. Men nej, det var över förväntan faktiskt. Det var faktiskt roligt. Vilka var ni som körde med då? Det var vi två och Filip. Bröllopsgänget. Ja. Ja, det är bra. Vart var vi innan där? Ja, men på riktigt, hur håller ni kontakten? Är ni sådana som ringer till varandra eller? Ja, absolut. Mm. Ja. Ja. Hallå. Vi ringer ofta FaceTime. Ja, mycket FaceTime. Så man ser varandra, såklart. Det är bra. Hur ser julen ut nu då? Den blir lugn och skön. Lugn och skön. Och ja. Ni är ju uppehåll till, vad är det? Mitten på februari, eller? Ja, vi drar igång matchandet då, 11 februari tror jag. Mm. Ska ni till Atlantic Cup i år igen? Nej. Vi ska till Spanien faktiskt. Mm. Vi ska dit. Har ni med? Mm. Vilka... Men ÖSK ska inte dit, va? Nej, vi har bytt. Ja, precis. Vi ska åka till La Manga-området, sa Axel idag. Utanför Murcia. Okay. Jag tror att de har tyckt att det var lite för långt läger och att de har alltså 3 matcher i... Alltså, på 10 dagar? Ja, med en så tajt trupp. Liksom. Det är lite för stor skaderik. Så den där 3:e matchen har blivit lite bortprioriterad. Liksom. Mm. Ja. Och ni blir här nu. Hur många är ni släkten? Ja, vi är en del. Jag tror vi firar lördag med farsans sida. Mm. Då är vi nog upp mot 20. Med alla barn såklart och kusiner. Sen på julafton blir det med tjejens sida. Mm. Grymt. Ja. Hörrni, vi skorna, vad gör vi med dem? Du tar med dem ut eller?
Ja, jag var alltså... Ta med dem. Och får du inte, kommer det ingen att hugga dem? Alltså, så får jag att de där är kvar. Det är ju fan en, ja, men det är en det gåta. Är det jag säger. Jag kan lika gärna ta med mig dem där hem, för det är ingen som kommer att göra allt. Men de har stått inne på mitt alltså fördraget garderob. Jag hittar dem idag. Titta, han gömmer grejerna. Ja, det är så. Jag tänker att jag ska ta hem dem själv. Jag ska öppna ett ÖSK-museum en dag när jag slutar här. Du, de där babushkorna, det är klass. Dem. Nej. Babushka, det jaha. Babushka. Ja, det är klart. Vilka är det på dem? Ska vi kolla eller? Yashin tror jag med. Spettim Haltani. Valgardsson. Råp. Yashin. Oh, du visste det! Ja, det är klart jag visste. Babushka. Det där var så planerat. Ja, hörni, vad kul att ni kom hit. Kul att komma. Jag var inte längre. Nej, det är en kvart. Ja, ja. Vill du ha mer airtime? Ja, jag tycker jag följs där ganska skönt. Mm. Men vi ses ute i Green Room om en liten stund. Det här var den jäsigaste kvarten på hela kvällen. Det här är fint. Det är bara jäser. Ja, men... Det saknas man bärs här. Ja, men den är där ute. Gå och ta era bärs nu, så ja, ska vi ta in sista. Jag kör ju bil. Jo, kul att... kan man ta. Kul att du kom, Kalle, ja. Det vet du. Jacke. Du har inte fråga om, innan du tar av det, vad är det för märke på tröjan? Varför? Vad är det för märke på tröjan? Tyckte du att den var snygg eller ville du bara showa lite? Den var tung. Kolla! Yes! Det var det jag kände. Brorsan. Neil Barrett. Googla. Neil Barrett. Vad tog du? Den där kommer fastna i tänderna. Rollo. Du kan sitta kvar. Neil Barrett. Mm. Hörrni, ute i stugan här, vi har en kvart kvar. Ska jag ta med dem? Som kan bli en... Ja, men ta med dem ut. De också? Ja, men ta med ut. Ta med bägge. En kvart kvar med Kenny Nord och Daniel Rönnberg. Och den kvarten får bli precis hur lång den vill. Det får ju se lite vart samtalet mynnar ut. Kan bli att jag kommer in? Du får komma in. Vi får se vad Gabriel Åbom gör för jobb ute i studion. Alltså det här känns som en, det känns som en märklig uppesitta kväll i år. Hur är läget inne i kontrollrummet? Läget är mycket bra. Vi borde ha bollat mer med kontrollrummet. Det kommer jag på först nu. Vi undrar ju vilken som är godisfavorit nummer två. Du nämnde ju nummer ett. Jag har bara ätit plopp. Det enda jag ätit. Jag skulle säga att jag tagit en dime kanske. Men plopp nästan bara. Nu kommer de, nästa gäster. Oj, dra in magen nu, Rubbe. Ja, vad kul. Ja, men goddagens. Kan vi photoshoppa live? Photoshoppa live? Jag gör folk smalare. Ja, men det ska nog kunna gå. Ska jag hjälpa er med... De där, eller? Ja, är det svårt? Eller? Nej, ja, men vissa tycker att det är svårt. Jag skulle nog inte fixa det. Det upp och ner, andra hållet. Så. Så, ja. Ja, de är lite luriga faktiskt. Bra, Rönnberg. Klassingenjör. Det här blir spännande. Vill du ha hjälp? Ja. Mm. Eller är det bara... Eller vad tänker du? Jag måste ha hjälp. Kenny Nord. Framme. Andra hållet är precis. Bra, Rönnberg. Jag vill säga vattenskall också. Så. Alltså när man planerar den här uppe sitter... Hej förresten. Så vill man ju, den sista kvarten har alltid varit lite så här en kvart som spårar ur lite. Okej. Jag är redan ur spår. Nej, men alltså det har varit ganska högt i tak. Ja. Vi hade Axén Otto, vi hade Erik Olsson i Millenkollen. Vi har haft... men det är kul när man bjuder hit lite supporterprofiler som jag tycker. Ja. Som är liksom... Profiler. Säger vad de tycker. Ja. Örebro är ganska tillrättalagt när det gäller sånt. Ja. Alltså att man... Mm. Ja, men man vill passa in, man vill inte liksom klampa över sådär. Ni är ju rätt olika, skulle jag säga. Mm. Men ni säger vad ni tycker. Mm. Verkligen. Så är det ju. Och jag tänkte börja med att vi skulle ta ett citat från Daniel Rönnberg. Är det okej? Okay? Ja, det är okej. Okay. Vi är Facebook-vänner. Ja. Och det här, jag ska säga att jag uppskattar det här. Det är inte med den. Nej, det måste vi lösa. Jag är med din bror i alla fall. Snälla, avsluta Allsvenskan idag. Malmö har redan vunnit. ÖSK är som vanligt. Snälla någon, jag orkar inte längre. Samma ångest varje år. Jag tror inte ens spelaren ÖSK vill heller. Stäng ner skiten nu bara. Kommer du ihåg när du skrev det här? Ja, jag kommer ihåg. Jag var arg.
Och så har jag ett annat som jag tycker också liksom sätter fingret på någonting. Och det är efter att, att Sverige har gått till VM. Och då postar ju alla... De flesta postar ju bilder på Andreas Granqvist och hyllar liksom prestationen. Men Daniel Rönnberg skriver: gå till VM med Toivonen inom parentes, rör inte bollen och Berg på topp. Bara det är en bragd av Guds nåde. Du kan inte låta bli och... Nej, det går inte. Det var ju helt, de var ju helt värdelösa, men det gick ju. Det gick? Ja, det får jag säga. Berätta om vi börjar med det. Vi kommer till det, Kenny. Berätta om din väg till att bli ÖSK-are. Oj, ja, men alltså jag var ju med i det var ju från innebandy från början. Innebandy intresserad, så öppnade de innebandy på ÖSK Ungdom. Så var det. Men Peter Johansson så ringde mig och sa: vill du vara med och starta innebandy i Örebro? Och på den vägen är det. Och det var 95, 96 kanske. Jag vet inte om jag var din tränare i innebandy. Ja. Till och med dig, Erik. Ja, det var du het. Ja, ja. Vad minns du från den tiden? Eller vad minns du av mig? Ja, att vi aldrig vann. Jag hade med dig. Nej, jag minns det. Du var duktig, Erik, det var du. Det var en talang. Bra med boll, sämre att springa. Vadå, de var jag ganska snabb, var jag inte? Jo, men det var bra. Absolut. Bland de bättre var det. Men jag var lat, eller vadå? Nej, lat. Vi var ett mindre bra lag. Ja. Det var så det var. Ja, det var vi. Ja. Och det fanns ju väldigt många bra lag. Ja. Alltså Hovsta, Lillån, KFUM, IFK Kumla. IFK Kumla är duktiga. Ja. Vilket år var det här? Oj. Äldre pojk. Jag var 15. Ja, 94 kanske, 95. Ja, det var länge sedan. Då stod jag i mål. Jag måste vara helt unik. Jag var ungdomstränare fast inte hade barn. Alltså, ja, du var ju, vad är du född? 73. 73, ja. Jag och Ronny Persson. Ronny Persson. Var han våran tränare? Ja, han var assisterad med mig. Ron, det kommer inte jag. Knutas kommer jag ihåg. Ja, just det. Och Vidlund. Vidlund, ja, just det. Kenny Nord, för de som inte känner dig. Ja. Berätta vem... Och du har knappt berättat vad du heter. Daniel Rönnberg. Ja, det heter jag. Ja, vad gör du till vardags? Ja, det är några företag inom köksbranschen och byggbranschen. Ja, sen några år tillbaka. HTH Kök känner jag till. Ni sätter på strumporna. Jajamän. Vad är det för byggföretag? Byggpartner. Vi bygger åt HTH. Företag. Ja. Så. Hur länge har du varit lite så företagare och entreprenör? När kom du in på det spåret? Ja, 2014. Ja. Och så var lite olika säljjobb i Sverige. Så där, klassiska säljjobb. Och affärsutveckling. Så är det. Okay. Och ni känner varandra? Ja, känner varandra lite grann. Ja, lite grann sådär. Alltså, det är min brorsas polare. Ja. Så, men... jag tänkte på det där lite förr, men du har säkert sprungit runt och retat mig när jag var liten. Precis som brorsan gjorde. Vi bodde hos grannar också. Var jävlig sådär. Tycker du jag ringar in Rönnberg bra när jag läser de här citaten, eller? Ja, men det tror jag. Jo, men absolut. Ja. Det kan jag tänka mig. Jag upplever att du är precis tvärtom. När det kommer in på ÖSK:s Facebook-sida och typ, ja, du vet, är vansinnig på något vi har gjort, eller då kommer du in. Jag är redan irriterad ju. Vad sa du? Ja, jag är redan irriterad. Ja, men då är du överpositiv liksom. Jo, fast det är så jävla roligt, för många ser ju mig som lite så aggressiv och sådär, men det är ju för att den antagligen spelar fotboll upp mig, för jag har ju varit jättearg när jag spelar fotboll, tydligen, säger alla. På, alltså, vad spelar, på vilken nivå har du spelat fotboll? Är det korpen eller pratar vi pojkfotboll? Ja, men jag spelade i Feira Rosta. Bara det är ju kungligt. Men sen så har jag spelat i Degerfors och sen har jag spelat i Enköping också. Ja, i Enköping så spelade jag i Parkhällsvenskan. Då var jag väl 16 år. Bara utan att veta så tänker jag att du är keeper. Nej, jag var inte det. Jag var ju forward. Men det var det jag skulle komma till. Jag var ju ganska arg av mig. Brorsan hämtade ju mig några gånger på plan så där, när jag stod och sparkade och slogs. Liksom. Så det var, jag hade ju ett jävla temperament. Liksom. Och det där är dött nu, temperamentet? Eller finns det kvar? Nej, det finns kvar när man spelar korpen. Då kan jag bli lite så här. Men när det gäller just ÖSK-are där, vet att man går ut på sociala medier och vet så här, bara spyga alla, då blir jag så trött. Liksom. Det tycker jag att man ska tänka ett steg till. Och då blir jag mer den här, du vet, att man ska... Ja, men jag spyr galla. Det är en annan sak. Ja, det är två skillnader. Nej, men liksom... Nej, men jag blir så här, fan, man måste se helheten. Man kan inte liksom så här bara borra in sig på en grej liksom. Nej, men jag upplever att det är skillnad när man gör en liksom personlig reflektion, alltså en uppdatering som du gör, än att man går in i en tråd som handlar om något annat och så bara alltså. Men det är ju oerhört. Men så här, jag kan kasta Xbox-kontrollen i TV:n och paja TV:n när jag spelar FIFA och så liksom. Men just när det gäller ÖSK så här, så
fan, man får ju försöka hålla lite så här, hålla en nivå liksom, känns det som. Men det är inte alltid så lätt. Men tänker du att du är lite så här, att det är viktigt? Eller varför gör du det? Nej, men det är väl mer, man, jag vet inte. Jag eller agera, något, försvara något som håller kärt liksom? Eller ja, bara... men lite så är det väl. Alltså att jag... Vinna är inte viktigt allt. Ja, jo, nej. Ja, men lite så kanske, men ja. Men jag vet inte, men man försöker hålla ett lugn tycker jag. Så här. Men ja, det är svårt det, jag vet inte varför alltså, men jag är väl ganska positivt när det gäller just ÖSK liksom, och så liksom. Jag tycker att man ska nej, men inte bara spy ut galla direkt liksom, man får tänka ett steg längre liksom. Så klart man ska bli förbannad och visa känslor, det är ju viktigt liksom. Men du, Rönnberg, du är alltid ute och stångas inför säsong. Känns som så här. Då är det, kommer det upp så här trådar med 100 kommentarer. Ja. Där du stångas med mycket örebroare som håller på andra lag. Ja, precis. Ja. Alltså, och du är alltid, typ alltid, ÖSK kommer komma ja, högst. Ja, jag blir idiotförklarad. Alltså. Som tror att ÖSK kommer topp 5. Fast tror jag varje år. Fast du bettar på det liksom. Ja, absolut. Ja. Fan, det har jag missat. Den dagen den sitter, då är jag miljonär. Ja. Så att, så är det. Vad skulle du göra för, hur kommer det sig att du blev så passionerad ÖSK-are om du jämför med alla... För det är ju en generation vi rör sig där det är ganska mycket... Absolut. Jag vet inte, det har bara kommit. Jag kan inte riktigt förklara exakt vad det är. Men jag tycker om det passionerat. Jag tycker det är helt fantastiskt. Jag kommer ihåg när jag var yngre, 94-95 där. Då var ju på alla matcher, bortamatcher också. Jag glömmer aldrig, 94, då var det ju då de höll på vinna SM-guld. Då stod vi på kortsidan bakom Anders Karlsson och Göteborg. Och då var vi 600 pers. Det har ju aldrig hänt förut. Pratade vi i Göteborg alltså? Och problemet var att ingen kunde sjunga ramsa. Vi har aldrig haft en klack förut. Ja. Så det var några bandykillar som sjunger bandyramsor. Det som var på den nivån. Så det var kul att vara med på resan. Det är säkert, vi pratade om han tidigare ikväll. Robert Eriksson. Han som står med tamburin. Ja, i... exakt ja. Ja. Han tror jag, för han... Ja. Så att, nej, det har bara varit så. Men var du i Landskrona alltså? Ja, det var överallt. Hur tedde sig det? Var du stökig? Nej, absolut inte. Passionerad. Men vilka år var det? Det var inte då 94. Ja, 94. Fann man inte då Göteborg vann. Nej, det var väl jo, för Johnny Feder la sig på linjen och släppte in ett mål. Så Göteborg vann på mål. Så vi kom två eller? Sista omgången så slog ÖSK Landskrona borta med 4-0. Tittar man på det klippet Johnny Feder. Alltså han kunde ha gått ut och tagit bollen bara. Men han släppte den och så gick bollen förbi och så gjorde med mål och så vart det. Jag vet inte om de vände från 0-1 till 2-1 eller om det var oavgjort i paus. Ja. Men det var, vi hade guldet i 70... Ja, ungefär. Ja, precis. Ja, exakt. Det var det bra. Ja, så det var, var inget bra. Men mäktigt att du har varit så... Det visste inte jag. Nej. Det är kanske ingenting man skryter om. Alltså, det är ingen som bryr sig. Så att, det är ingen man pratar om och fester. Man säger men var inte du en så här het typ som ville på räcket? Och nej, absolut inte. Nej, men jag gillar fotboll och passion, absolut. Mm. Alltså, nej, ingen klackkille jag aldrig varit. Absolut inte. Så att, det testade pinsamt då, att stå och sjunga band i ramsor, tyckte jag liksom. Ja, du vill ha. Ja. Men man kan ju gå på fotboll ändå. Mm, det kan man absolut. Absolut. Din resa till ÖSK, jag kan inte den. Min resa, alltså jag har alltid älskat fotboll och sådär. Liksom. Mm. Jag har alltid varit nere på matcherna och sådär. Men jag vet inte, när de andra höll på, typ så här, mina vänner höll på att härja, liksom, stod och klackade. Jag var mer alltså så stod och, jag tog en sittplats kanske, eller stod och kollade. Jag var mer alltid så här, kolla in matchen liksom. Så här. Mm. Är du lite lillgammal eller? Ja, men jag, när du ser fotboll? Ja, faktiskt. När fotboll, det är så här, det är så tråkigt. Jag försöker inte vara så allvarlig liksom. Men det är så med arbete, så här, fotboll, då blir jag så allvarlig. Då kan jag inte slappna av liksom så här. Mm. Det är viktigt för mig liksom. Ja. Det blir något så här seriöst liksom. Ja, för annars är du en riktig, du är en kreatör liksom. Du går och reggae-grejer på slottet. Ja, men exakt. Och det är samma där, du vet, så då kommer folk så bara, men kan du slappna av nu? Kan du inte ta det lugnt ikväll? Men det är för fan jag som anordnar skiten. Ja, exakt. Ja, men då blir jag så, det är så svårt för mig att slappna av. Uh-huh. Och så när det är fotboll med, då blir jag så här, du vet, så här, det är så seriöst liksom. Uh-huh. Det är samma med min, du vet, engelska klubben där. Då, det är så jävla hög koncentration, du vet. Jag kan inte slappna av då. När slappnar du av då? Fotbollen ska ju ändå vara liksom att man får ut frustration, tänker jag. Så här, när det har varit en bra fotbollsmatch och jag är nöjd efteråt, då kan jag koppla då, av. Ja, då är jobbet gjort. Då slappnar jag av. Då kan man ta det lugnt liksom. Men jag är den här, så här, du vet, så här, jag kan liksom inte sitta och kolla på en fotbollsmatch och sitta här. Jag vill kolla klart matchen och sen kan man härja liksom. Det är nästan så här. Det är någon liten skada man har liksom. Han är ju väldigt rödvit i Arsenal.
Jag såg att du hade öppnat med familjen och var på White Hart Lane, va? Ja, går jag på Tottenham. Ja. Tottenham och West Bromwich. Är det ditt lag eller? Nej, Wolverhampton. Jag har bara mediokra lag. ÖSK, Wolverhampton. Så att det är också en passion i sig. Wolves, de är i Championship nu, ja, eller? Ja, leder också. Det är låga och förlättade. Ja. Det känns bra. Ja, det är bra. Men på gång nu. Har du varit där och kollat något? Nej, tyvärr inte. Det blir ju ofta mot London. Ja. Så det... Jag känner ju Jocke Hjortsberg. Vet du vem han är? Nej. Han åker ofta på Wolves. Ja, bor i stan. Okay. Ja. Det med Arsenal och ÖSK, det är att man, vi har inte vunnit ligan på en liten stund. Det har inte Wolverhampton heller gjort. Nej, i och för sig. Så att man är lite bortskämd så kanske, att man tycker att det tar lång tid. Men ni tänkare, ni vill ju ÖSK väl såklart. Liksom. Ja, vad ser ni som, ni får liksom visionera lite, vad behöver klubben utveckla? Både ÖSK fotboll totalt. Ja, det sa vi börjar. Ja, du får tänka helt fritt. Ja, men alltså helt fritt. Jag menar, jag har ju varit engagerad i ÖSK ungdom många gånger. Min son spelar fotboll i ÖSK ungdom. Jag var ordförande i ÖSK ungdom. Och jag kan se att ÖSK ungdom är en fantastisk förening. Som jag tror ÖSK aldrig någonsin haft så mycket talanger i fotboll. Mm. På pojklagsnivå i landslaget. Och sen händer någonting efter 17 år. När man kommer in i akademin. Det är det som är utmaning, tror jag. Mm. För ÖSK fotboll. Mm. För man måste nu inse att man kan inte vinna SM-guld med köpta spelare. Utan då måste man bygga underifrån och sälja spelare som Rinne till exempel. Så det tror jag är den stora utmaningen i framtiden. Det skrev du. Du skrev om brorsan när han gjorde allsans debut. Ja, liksom, precis. Det var ändå en riktig glädje. Ja. Och Helmer satt ju här tidigare också. Helmer Andersson. Exakt. Två landslagsmän födda 21-21. Ja. Det är väl 0-1, nu har vi fyra stycken landslag också. Så det är precis. Som en kant och alla de heter nu, så det är ju fantastiskt. Martin Trinn är ju där, nu vet inte jag hur han... Nej, men man kan inte mer komma till landslaget. Nej, så är det ju. Vann när de är födda. Nej, precis. Så att det är ju det som är utmaningen, för då har vi inte lyckats. Nej. Kolla in nu, vi får ha en spelare som är duktig, gör debut, blir såld, vi tjänar pengar. Mm. Och sen kanske kan till någon bra spelare som gör mål. Det här är utmaningen. Ja, målskytten. Ja, det är det. Vad tänker du då? Nu pratar vi akademi och sportsligt, om du ser lite så här publik, läktarkultur... kubaner, alltså den grejen. Vi pratade lite om det, ser jag som rätt viktigt. Ja, men det är ganska stort sådär, jag håller med dig där, men eller inte med, jag håller med dig. Men sen tänkte jag också att jag tror att alla måste dra sitt strå liksom. Alltså när det gäller liksom organisationer, jag tror att liksom, jag menar, partnersarna måste dra sitt strå, att man måste göra allt vad man kan för att det ska gå bra liksom, inte bara kanske som sponsor, att man sponsrar med pengar. Man kanske måste vara mer aktiv som sponsor. Så. Och sen så tror jag även att men alla har ju en viktig roll, tror jag. Alltså även partners, de som kommer och besöker, spellaget, liksom alla har ju en viktig roll. Alltså föreningen har, alla måste dra sig strå. Hur föder man det där engagemanget då? För det känns ju som att en... Om man bara tittar på hur det var när vi var små, det fanns så mycket så här engagerade idealister och folk skete pengar. Nu är det kanske plånboken, du vet, vad får jag för det? Ja, men det är kanske första frågan för många yngre, utan om man bara ska göra någon. Ja, men det är jättesvårt liksom. Men jag tror framförallt så att man ska försöka jobba för att få Bern Arena till en attraktiv plats liksom. Att det är kul att komma ner hit, att det kanske mer än bara själva fotbollsmatchen, att det händer mycket runt omkring liksom, att man känner att här vill man vara, det här är min plats liksom, här trivs jag liksom, här är det varmt, här är det schysst liksom, det är jävligt svårt att sätta fingret på, men det jag tycker jag ska göra rätt saker. Jag menar, när jag var ung, då var det pinsamt att hålla på ÖSK. Då höll ju alla kompisar på Stockholms lag. Jag höll själv på Malmö FF från början. Men sen när vi gick upp... Det är många som gör det fortfarande också. Tänker jag måste hålla på ett lag för min stad. Mm. Alltså, det var så det började. Så det tycker jag ÖSK är bra. Mm. Alltså, att man har 1000 pers i en hemmaklack på kort tid, det fanns inte förut. Nej, men att ÖSK gör det bra, det är alltså... Men det är alltid svårt. Men jag tror också, jag tror ÖSK behöver hjälpen liksom. Ja. Alltså utifrån, runt omkring. Alltså ÖSK... Känns det som, gör ju alltid vad de kan. Alltså, man jobbar ju mycket mot ekonomi och ideellt arbete och så. Men jag tror också att de runt omkring också måste se, alltså i det stora hela, att alla behöver hjälpa till för att det ska bli riktigt bra. Mm. Så är det.
Ja, men det är där man känner liksom. Vi kan slita hur mycket vi vill och prata om supporterskap och göra schyssta grejer, men liksom. Någonstans måste det blir nästan en folkrörelse. Folk måste ta initiativ, starta grejer, liksom, uppladdningar. Nu har vi kubanerna, UNÖ, ultrasgrupp, och det finns Eurotifo, men det skulle ju vara, tittar man på ett större lag, då har de 20-25 olika grupper, och det är lite nisch, alltså. Så mycket initiativ som möjligt. Jo, men det där jag menar lite med partners och alltså sponsorer och så. Jag tror att de ska komma, våga gå ner på en nivå som kubanerna liksom. Alltså att de ska kunna engagera sig mer än bara pengar liksom. Att de ska kunna. Ja, men alltså, då krävs det också. Jag tror måste många, någonting landa i dem liksom. Jag tror många också tror att de kanske inte får det, eller alltså riktigt så här, man kanske inte riktigt vågar det, men liksom. Alltså, det finns ju mer att göra liksom. Det gör det. Ja, absolut. Helt klart alltså. Men sen måste ÖSK göra resultat alltså. Det är ju hand i hand. Jag ser ju hockey nu som skröt om fulla hallar. Det är ju 4-5 tusen beläggda nu bara. För det kommer ett resultat alltså, det går ju till en punkt. Sen måste resultaten komma. Alla är ju inte inbitna supportrar. Det är ju många liksom mainstream supportrar. Hitta dem, det är svårt i slutet av säsongen mot Falkenberg. Ja. Nej, men det går ju alltså, den där inramningen där är ju mycket, den är lite enklare än vad det här ju. Ja, det är det. Det kan är lite kalla det på. Det är ju där. Det är ju... Men jag, alltså, vi var snubblande nära där sommaren 2016 när vi hade gjort en sjukvår och så hade vi Norrköping hemma. Då var vi där. Ja. Där vi pratade om, du vet, den här visionen som många tycker är helt, vet du, från Åben nu. Ja. Det kan man höra liksom. Att det är fullsatt och toppen. Men då låg vi trea, mötte Norrköping hemma. Det var typ 11,5 här på då, du vet det. Ja, det är magiskt. Men vi har varit där många gånger. Ja. Det är det jag menar. Någon gång måste man ta steget. Men då märker man ju vad som händer i stan. Ja, ja. Liksom. Ja. Då kommer det folk från överallt. Ja, exakt. Absolut. Så det är klart, så är det ju. Ja. Det sportsliga är primärt. Det är, liksom. Det är speciellt det. Vad tänker du? Nej, men jag tänker, det finns liksom ingen kultur. Det finns ingen vinnarkultur. Kultur finns det. Ja. Men vi har svarta handen, föreningar. Vi har liksom, det är ju mer kultur vi kan tänka oss. Det är många vet om. Men det finns ingen vinnarkultur. Nej. Det måste jag ärligt säga. Det är liksom, det sitter inte väggarna uppifrån och ner. Det är liksom, vi gjorde ju en skämsam film på YouTube om hur det är att inte vinna SM-guld på 46 år. Ja, jag vet. Jag var med i den. Ja, och det är ju charmigt. Men jag har ju Stockholmskom, så ingen fan. Jag måste vara helt efterblivna. Sitter och skryter om att inte vinna SM-guld. Ja, det är Örebro. Vi är nöjda. Det är mysigt. Det här. Jag tyckte det var skitfint. Ja, men det hör ju. Jag delar aldrig den på min egen. Ja, men den delade sig hejvilt. Ja, jag har varit berörd av den. Det ringde en från Kitt alltså. Du vet, inför sista omgången. AIK. Och vi har liksom, vi ska tacka av Hagge. Och det var liksom fokuset. Så bara, vi skulle vilja göra en film här om att ni inte har vunnit. Du vet, så ni är den klubben som... Alltså där hittar man inte, man hittar inte energi i det, så är det. Man är inte superglad när han ringer och stöder. Men sen får man ju på något sätt försöka bara... Det är som de det är ganska bra. Det är ändå liksom. Min klubb. Liksom. Ja, men det blir ju charmigt i sig, men det är ju inte jättecharmigt när man loser. Alltså det finns ju ingen charm i det. Jag förstår ju poängen. Ja. Men är det, också, det kanske också ett sätt att vila, att lära sig hantera att vi inte har vunnit. Absolut. Man måste på något sätt förlika. Jag tror att alla måste dra sitt strå. Alltså alla måste verkligen göra det. Ja. Det känns som, alltså det känns som vi har något sjukt bra på gång i år faktiskt. Kan inte du bara dra igång något upprop? Det är ju du rätt för. Så här, hur, alltså. Men det är ju det här, alla drar upprop och det är SM-guld och så kommer vardagen. Ja. Nej, men inte sånt upp, men typ så här. Ja, men Musikhjälpen, de pratar om det. Ja, men då är det jävligt svårt. Ja. Är det, visst är det där? Ja, skojar inte. Så det är, ja. Men ni försöker nu, jag såg det i skärmkursen nu att man bjuder en massa spel utifrån liksom. Det är ju rätt väg att gå. Så är ingen kvar. Ja, men jag förstår ju hur man tänker. Man bjuder in alla spelare, unga talanger och så ringer man nekas alla andra och säger titta, nu bjuder vi in talangerna. Ingen är kvar. Men Simon är ju, de är ju väldigt, ja, jag hoppas jag verkligen väldigt intresserad av, tror jag. Ja, han är duktig. Han har gjort det skitbra. Ja. Och Kristoffer har inte haft en lika framgångsrik säsong, men ändå, han vill man ju se. Liksom. Ja, alltså jag hyllar det, absolut. Ja. Men viktigt att man fortsätter sen, tror jag. För att jag tror inte att man, jag tror inte det har att göra med om man kommer nia eller nia. Nej, men så, och där ibland kan jag tycka att vi får ett oförtjänt rykte av att liksom, det är klart att det finns det är sjukt mycket spelare som kommer fram och
klubbarna i Allsvenskan eller idag har ju, de har ju benkoll på BK Forward och, ja, ja, och Rynninge. Alltså, så när Gille och alltså Jimmy kommer fram, alltså, den ekonomiska verkligheten, den glöms ju gärna bort. Ja. Liksom. Det går men återigen, jag säger det. Man kan, ja, säg. Ja, nej, men jag säger, vi har ju, alltså, jag brukar störa mig på när Nicke Sallarna skrev reportagen om att alla talanger i Forward, det är väl ÖSK ungdom som har talangerna nu. Alltså de dräller, så kommer då av Sturehov och så kommer in i då så kallade U-lagerna. Men det är ju ÖSK ungdom som har talangerna just nu. Det är dräller jag spelar. Men vad händer sen? Det är det här som är en stor utmaning. Jag förstår ju ÖSK också att det inte är lätt. Men när man kommer upp på akademin så kan inte så många spelare försvinna. Då är det någonting kapitalfel. Det måste vara så. Man kanske får en i alla fall. Men nu är det liksom ingen. Och det tror jag, och speciellt de här killarna som kommer nu. Men vi är ändå duktiga på U19. Nej, men där är ju de här nio som var med. Nu kan inte jag, inte fotbollskompetent nog. Men det är ju, man blir ju glad. Liksom. Ja, det är ju viktigt. Och det märker man ju. Ja. Den stora, alltså, glädjen bland supportarna i år, det ska jag säga, är Arvid Brorsson på många sätt. Ja. Liksom. Så det ska man, sen är resultat absolut viktigast. Det är liksom över det. Ja. Men den lokala förankringen tror jag är, liksom, den är superviktig för oss som klubb att vårda. Liksom. Ja. Sen jag spelar nu, han är Andersson, han är Thomas Anderssons grabb. Ja, han var här idag. Ja, så att, men han är 15, det är ju, då har jag hört han i klass. Det ska bli spännande att se. Måtte han inte gå någonstans nu. Han blir kvar här. Han går gymnasiet på Vigilska 1. Ja, i Örebro. Han har inte du eller? Nej. Var du lärare eller vad tänkte du? Nej. I ditt stall? Nej. Ja, precis. Du var där, du var ute och vifta lite. Vadå menar du? Nej, men du känner som fotbollsagent där för något. Nej, men alltså jag har ett samarbete med Patrick Walker, det vet jag. Ja, alltså vi har ju några spelare, så att jag hoppas att du ska fråga vem som ska bli skyttekung i ÖSK. Ja, det ska jag säga, Erik Björndal. Ja, just det. Ja, men precis. Det är Eva Nilsson som frågar. Ja, vad bra att jag såg det också. Ja. Men ja, men han skulle ju göra mål där, alltså. Jag har ju satt och pratat med honom på Sobi innan det här var ute, och det gör också så där, men det har man ju sett liksom när vi har spelat våra cupmatcher. Ja. En av vi som jag tycker att han står för massa bra grejer. Ja, som han är omtyckt i stan. Han har massa sponsorer. Han är en duktig fotbollsspelare. Ja. Han kanske inte är en startspelare, men man kan hoppa in och göra någon inhopp och hänga några mål. Och det är en lokal franking och han är lakat in i forwarden. Mm. Alltså det är bara plus plus. Jag försöker jag sälja in här, hör du det? Men det vet vi om. Ja, precis. Så att det tycker jag, det är ju sånt där, det är viktigt. Jag skriver under på allt du säger om Björndal. Tycker han är en superprofil. Ja, så kan inte jag, det är så svårt att säga. Nej, men det får träna av. Alltså. Ja, men han, jag menar, törs man säga Victor Sköld? Alltså, du vet, man, ja. Du kan säga vad du vill. Ja, jag tror att han skulle göra mer mål än Victor Sköld. Ja, det tror jag. Har sagt det. Det var ju 2 år sedan. Alltså, att, ja. Så att, Victor Sköld gjorde mycket bra också. Han löpte som en absolut, ledig. Men nu är det inte en löptävling. Nu är det fotboll. Och det får jag säga. Positiv. Ja. Det är det här man gillar. Ja. Alltså, och det måste, ja, men han gjorde mycket bra, Victor Sköld, faktiskt. Jag kollar mycket på honom. Han gjorde mycket bra faktiskt. Även om han inte gjorde mål. Säkert en skitbra kille och jag sliter och kämpar. Det betyder inte. Men om ÖSK ska intressera och bli på riktigt, då måste... Ja. Alltså, är du med? Jag vet att du pratade med Gabbe. Hur kan de bjuda in mig? Du vet, det är livsfarligt. Jag vet inte vad du sa. Ja, precis. Men, jag säger vad jag tycker. Ja, men det är precis det ÖSK behöver. Ja. Vi behöver friska fläktar, folk som bryr sig, som tycker saker, som får tycka saker. Annars kommer den här klubben dö. Liksom. Ja, jag håller med. Det, vi måste förringa. Nej, men det tycker jag många ska göra också. Säg vad man tycker. Liksom. Kom gärna upp hit och berätta för Erik. Gärna vara positiv. Ja, kändes det här kul? Man ska inte vara för positiv heller. Nej, absolut. Men, nej, man får inte bli mjäkig. Nej, det är absolut inte. Men jag känner mig rätt nöjd. Jag är lite sugen på att gå ut i green room. Och, eller har ni något ni vill ta upp? Nej. Det känns okej. Kan ni? Känns bra. Du är nöjd? Nej, det finns mer att säga. Men vad vill du säga? Du kan få avsluta ordet. Ja, nej, men jag känner mig nöjd. Jag känner mig nöjd. Ja, det är lite med supportskapet och engagemanget kring ÖSK. Men det är så svårt att sätta fingret på. Men det är min utmaning till dig. Grubbla på det och se vad man kan göra. Och ta kontakt med kubanerna. De behöver ju stöttning också. Liksom. Ja, men absolut. Kan man hitta någonting för nästa år som man redan nu... Tänk om man kan bli 1000 medlemmar istället för 200 medlemmar. Ja, men det där jag menar också. Att alltså, de stora partners, alltså, de kan ju hjälpa kubanerna väldigt mycket. Liksom. Mm. Det finns ju enkla medel som kan hjälpa dem enormt mycket. Mm. Men det var en konkret idé. Ja, vad kan ÖSKs företag göra för att supportkulturen växer? Ja, men alltså, det finns ju, man lägger ju stora pengar på vissa saker. Då kan man ju lägga till exempel... Alltså, jag har hjälpt till mycket med typ så här affischer, t-shirtar liksom, och lite sådana grejer. Och så, det är jättestora medel för kubaner. Liksom. Alltså, det... Alltså, man försöker ett större engagemang liksom, än bara sponsra med kulor. Liksom. Mm.
gå ner på en lägre nivå liksom, för det får man ju göra liksom. Tror jag. Ja, ja. Ja, men det där känns som att då blir det ju konkret. Exakt. Lite köksinregning i supporterbössan. Ja, precis. Från HTH. Ja. Visst är det så? Ja. Mycket bra. Ja, jo. Och, vad gör ni över julen? Familjen, Sälen. Sälen? Stod jag där? Nej, vi hyr. Så det ska vara den veckan och åker på onsdag. Skönt. Ja. Du är ju på Ölhallen, va? Jag måste komma till er mer. Jag har inte knappt varit där. Jag kommer inte vara på Ölhallen på julafton. Nej, det är bra. För då har vi stängt. Ja. Men på juldagen har vi öppet. Men jag kommer vara med familjen och äta mat och umgås. Det ska bli jäkligt skönt faktiskt. Du ska till Sälen också? Jag ska till Sälen och förstöra brorsans stuga tredje veckan i januari. Jag skulle vilja se han arg. Ja, och hans bror. Så det blir ju... Barbar. Är han vid Ja. Alltså det är en bra kille, men det är ju... han kan bli arg. Ja, men det är ingenting mot mig. Nej, okay. Då viker han sig direkt. Jaha, okej. Okay. Okay. Hörrni, vi rundar av där. Ja. Jag ska säga något till kameran bara. Vad gör det? Stort tack för att ni har varit med oss. Det här var den, jag tror att det är den sjätte upplagan av Öskos uppsitta kväll. Och jag hoppas ni har tyckt den var det roligt. Jag är trött nu, vill jag ta en bärs. Ja, det är fan inte rätt i. Stöd ÖSK, köp årskort så ses vi 2018. Adios. Adios.